Nu fick de inte med dina skor. Äntligen. Jag fick inte med dem. Mina skor. De nya. Sorry. Ja, yes. Där har vi den. Där har vi klappen. Del 15 av Norling Pense. Och idag sitter vi i Brand New Contents lokaler. Och vi gick i korridoren här ute. Då när vi kom så var det någon som satt med produktion, Svenska Hjältagalan. Och de har producerat fotbollsgalan flera gånger. Och i rummet bredvid så satt de och jobbade med Alla Tiders Hockeygala. Som ska sändas 17 november på SVT. Vi steppar upp alltså. Vi steppar upp ordentligt. Och du har ju satt på det. Jag har satt på mig grejer också. Så här har det inte varit, Stefan, kan jag säga. Det har suttit i våra hoodies. Och... jag ligger nu, kvar. Nu har vi fint främmande. Så. Och idag har vi som sagt fint främmande. Stefan Billborn. Stor del i talangfabriken i BP. Lilla silver med Hammarby. Svenska kuppen guld med Hammarby. Och numera i Sarpsborg 08 FF. I Norge. Välkommen. Tack så hemskt mycket. Och kommer från 7 raka utan förlust. 5 segrar, 2 avgjorda. Det tror vi 8 raka nu. 8 raka. Ja, jag bommar. Killen som har kollat. 8 raka torsk och sen så 8 raka utan förlust. Det har aldrig hänt i min karriär förut i alla fall. Det är ju spännande. Jag pratar lite om det där. Hur, i och med att vi båda själva är ju tränerit också. Just då, hur grotta ner oss lite grann i vad som hände. Just vad skillnaden var från 8 till 8 i rätt riktning. Om det var något speciellt som du gjorde. Var någon, hur funkar klimatet mellan dig och klubbledning och sådär. Så att... berätta lite hur du har upplevt den tiden. Så jag måste vara tvungen att göra en kort resumé av hela året, tror jag, i sådana fall. Mm. Alltså jag, om jag har förstått det rätt, så jag kom in rätt sent i alltså Sarpsborg. Micke fick ju lämnade ju Sarpsborg i förra sommaren. Micke Stare och gick till Göteborg. Och då tog man in en meriterad duktränare som Lars Bonen som tog över. Men det stod klart rätt tidigt att han inte skulle vara kvar. Vad var det som var... ja, men jag tror Lars Bonen är en jättefin landslagsman. Ja, jag tror att det var ömsesidigt på något sätt. Därför det blev klart redan under säsongen. Jag vet inte varför och så. Men jag vet att de i alla fall hade en rekryteringsprocess igång väldigt tidigt på hösten. Mm. Som jag inte vet att jag var med i. Mm-hmm. Och man använde sig bland annat av dansk rekryteringsbolag. Jag tror det är många som gör det nu för tidsbetet. Ja, Nexus som jobbar med det, som är väldigt grundliga. Och sen så var det egentligen så att jag fick ett samtal från Jörgen Lennartsson. Mm-hmm. Som ringde mig och frågade bara, jag har en kompis som är sportchef i Sarpsborg. Skulle det vara intressant om det dyker upp? Och då sa ja, det låter ju väldigt intressant. Och sen så var det ingenting med det. Och sen så hörde de av sig, jag tror att de hörde av sig i december. Och då så var det första telefonen. Sen så åkte jag träffa dem på Gardermoen 2 gånger i coronans tidevarv. Ni vet hur det var då i december. Mm. Och väldigt sådär, första mötet, man har ju varit på några anställningsintervjuer sådär, men det var väldigt speciellt. Jag satt i princip, jag kom till Gardermoen. Och jag hade på Radisson hotellet där. Var det 3 personer, 2 från Sarpsborg då. En från styrelsen som heter Björge och så Thomas Berntsson, sportchef, och Mårten från Nexus. Och sen var det egentligen bara att det tog 1,5 timmar, tror jag, 2 timmar, så gick de igenom. Förklarade hur klubben var uppbyggd. Alltså kulturen, staden. Mm. Till och med liksom sevärdheter runt staden. Folket, klimatet, allt. Mm. Och när det var slut så liksom, när ska vi prata med dig om fotboll? Eller med mig, när kommer vi in på det? Liksom? För det här är ju en anställningsintervju. Mm. Och de sa, men vi vet att du kan fotboll, det vet vi. Vi vill egentligen bara veta, hur skulle du som har bott i Stockholm i ett liv klara av att komma till Sarpsborg? Ja, jag ringde
Jocke direkt när jag kom hem, och så ringde andra kompis, Ola Larsson kompis, sa det här alltså. Ola Larsson från Brommapojkarna. Ja, han var ju varit teknisk direktör. Ja, just det, såklart det. Alltså, så det här verkar, alltså det här har jag aldrig med om förut. Att de lägger ner det, bara presenterar sig för mig. Mm. Helt. Och sen så kom jag tillbaks, fick jag komma tillbaks efter en vecka. Tror jag träffas på Radisson igen där på Gallemoen, och då så då var det mer, då fick jag redogöra för hur jag ville spela fotboll och så där och så. Hade du förberett dig då? Visste du om att du skulle göra det? Lite grann så. Jag fick en, trots alltså, att du hade PowerPoint och... Ja, men jag hade med mig det. Men jag tog inte ens upp den. För det var väldigt mycket. De presenterade också, det här är vi, så här vill vi framstå. Det här är vår DNA. Hade du kopplat det du presenterade till vad de hade presenterat? Ingenting alls. Utan, och de har varit... Alltså de var lite, jag vet inte om ni kommer ihåg, men de var i Euroleague för några år sedan och gick väldigt bra. Och det var liksom ett kraftlag. Det var, de löpte mest och lite före Bode så. Man, det finns några i Norge som, och det vet inte jag hur det är. Men de säger att Sarpsborg var lite förebilden för Bode Glimt. Mm. Hur de hade gjort. Och de tyckte att de hade tappat det lite. Och då sa jag liksom så här att det här skulle jag kunna anpassa till min fotboll. Det här är inte jag, det här är inte jag, det här är inte jag. Och då var det ingenting med det. Och då hade jag några andra klubbar som jag... Så det var inte så att du strök dem medhårs för att få jobbet? Absolut utan du inte. Liksom, ja. Snarare tvärtom. Och då hade jag några andra klubbar. Men som jag, de träffade mig på svar. Och då kände jag så här... Fasiken, alltså, jag vill nog helst i Sarpsborg, men jag får välja själv. Mm. Ska jag tacka nej då? Eller risken är att tacka jag nej... till de här klubbarna då sitter jag kanske utan jobb i vår. Det är inte att fara på taket heller, men du vet ju, man klättrar ju på väggarna liksom. Med fotboll heltid sedan 97 igen, och man får så liksom... Inte heltidsbetalt från 97 nej, egentligen. Nej, verkligen inte. Men jag jobbar så här från 9-10 på kvällen liksom. Ja. In i någon annan form egentligen. Men då var det ändå säkert, och då, de var på mig också. Har du erbjudit? Ja, det har jag. Men så åkte jag, så träffade jag deras... Det här var nog andra eller 3 december. Och då åkte jag, så träffade hela deras styrelse. Bilade jag till Sarpsborg. Det kom en snöstorm. Nej, det var hemskt att åka dit alltså. Det är inga bra vägar när det är snöstorm. Nej. Men då träffade jag hela styrelsen. Hur träffade de då? På stadion. Och då satt de där. Utspridda som man skulle göra. Ja. Som ett, liksom, som med ett styrsrum. Med munskydd och hela... Nej, ingenting sånt då. Det var bara, och det var ju skönt. Med bilen så var det ju... Man fick ju, måste ju anmäla sig ett dygn innan man åkte in i Norge. Just det. Och så fick man stanna vid... Om man åkte genom Örje då, Vårgäng där, då fick man köra pinn i näsan genom ett hål i väggen. Sådär. Och så fick man bara köra vidare och så fick man vänta på svaret. Och en gång så hade jag fått svaret när jag redan hade varit inne i Norge och var tillbaka i Sverige. Ja. Och om man åkte genom... över Svinesund, då fick man gå in och sitta, då fick man göra in i en bod. Och så fick man sitta och vänta på svaret i bilen. Så då var det mera, ja, det inte var, bara... Ja, det var verkligen, Norge var speciellt, det var inte som Sverige. Och det här är ju bara, det är inte så ett år sedan. Nej, jag kommer ihåg, vi pratade om eventuellt att ha träningsmatcher och sådär. Ja, just det, och vi vågade inte åka ut då. Nej, för att vi inte visste om vi skulle kunna komma tillbaka. För vi skulle på träningsläger, jag kunde missa träningsläger. Ja. Men då sa de till mig så här att om vi går för dig, då vill vi att du gör din grej. Då vill jag att du glömmer allting som vi har sagt till dig. Alltså med vad vi har sökt. Ja. För jag kom in liksom in från sidan i deras rekryteringsprocess ganska sent. Och så, ja men då, det förstår jag då. Och sen så ringde de mig när jag var på väg hem. Jag tror inte jag hade hunnit längre än typ Årjäng eller sånt där. Så sa de att vi kommer erbjuda jobbet om det är så. Mm. Så de visste vad de hade fått. Sen så hade vi en bra start på säsongen. Försäsongen var... Men får jag bara fråga, har du verkligen känt att de hade läst in sig på vad du stod för rent spelmässigt eller din spelfilosofi? Ja, det skulle jag säga. Att de hade mer eller mindre i alla fall. I alla fall liksom var jag... jo, men det skulle jag säga. Mm. Ja, de hade bestämt sig nu. Då. Liksom, nu har folk skrikit här att vi spelar primalfotboll här i 10 år. Så här, nu vill vi spela lite mer. Sen, vad fan underhållande är liksom, med det. Men det hade jag verkligen mandat att göra. Sen hade jag ingen aning, ska jag säga, hur spelartruppen var. Nej. Alltså, jag hade sett lite matcher på hösten. Då tyckte de var ganska bra.
Jag hade ingen aning hur det, liksom, hur det skulle funka. Nej, nej. Det där är jätte, det där är en utmaning alltså, för jag är precis likadant när jag skrev på för Brann i Norge. Just den här verkligen taskig koll och att man är händerna på att lite tur att, att du har bra spelare generellt, men också kanske ett spelare som också passar din spelidé. Ja. Så att det där är ett litet lotteri under för, och det känner jag så här i efterhand att nästa gång det är dags, om det blir någon nästa gång, så kommer det vara en process som jag kommer vara jättenoga med. Speciellt då när man inte har koll. För nu, alltså skulle du få ett nytt lag i Norge så skulle du ha koll. Men om du skulle åka till Danmark nu till exempel, så kanske just den processen skulle vara, eller jag skulle, det skulle vara oerhört viktigt för mig att göra den researchen och den som man vet, kanske även innan man skriver på. För att jag floppar ju fullständigt ibland där. Mycket på grund av att jag kom dit, hade precis vunnit SM-guld med Malmö FF och trodde att det spelar ingen roll, varken material eller vad jag har för stad. Ni kan hoppa upp på mina axlar här så kör vi. Och det går, det kommer att bli bra ska ni se. Det är bara rätt ner. Förlåt. Men fick du anpassa dig när du väl kom dit och såg vilka spelare du hade sen? Fick du vrida till det med facit i hand? Fick du vrida till det eller var det ganska bra som du ville spela? Eller? Nej, men alltså det är så dels hade jag tur att jag fick med mig Jocke. Men han var inte där direkt? Han blev klar någon vecka efter. Så han var kvar från att vi startade upp från Hammarby. Det var inte alls säkert att det skulle vara så. Så att jag tror att vi kände varandra. Och sen hade jag Magnus Edlund var där redan. Micke Stares assisterande som han hade tagit med sig. Så han var där. Så han kunde ge dig ganska mycket input. Just det. Men det som var positivt, det var liksom det att vi såg direkt att vi tyckte att fan, de här spelarna är ganska bra. Alltså, alltså i passnings, alltså om man säger rent så här, passningskvalitet och bolltempo. Och sådär, det var klart, jag ska säga nästan att det är bättre än vad jag var van vid i stora delar. På något annat sätt. Sen är norsk, alltså det jag inte hade med mig var liksom hur fungerar norsk fotboll? Vad är skillnaden med norsk fotboll, elitfotboll, jämfört med svensk elitfotboll? Om man säger. Det finns en viss skillnad där. Men vi körde på, så tror jag att vi hade lite tur i början. Att vi körde liksom direkt med att jobba så här i princip. Passningsspel, direkt återövning, jobba. Bara jobba med principer. Och så körde vi det fullt ut. Och sen hade vi lite tur för att vi gick ganska bra i träningsmatcherna. Vi slog Krasnodar på träningsläget. Liksom, det var ju när man tittade på deras lag. Var så här, hur fan ska det här gå till? Jag såg de spelade på Malmö innan. De var helt chanslösa som Malmö. Alltså. Viktor Claesson på bänken kom in i andra halvlek. Det var den nivån. Liksom. Och vi bara liksom, första 10 minuterna tror jag missade 3 öppna mål. Och det tänkte så här, vi kom fram med 6-0. Det var ingen chans. Men så lyckades vi vinna det med 3-2. Och det tror jag också gav oss en boost in i säsongen. Att fortsätta processen på det. Lite förtroende från folk att det här... Ja, att vi vågar. Och spelarna. Och sen var det så att spelarna var ju lite svältfödda. Lite på ett sätt. För de hade liksom haft lite så här att egen plan hade en röd markering. Liksom, då ska bollen framåt. Ja. Det var lite så det hade varit. På powerpointsen, om man säger så. Och sen så kom vi då att vi ska göra så här. Och där tror jag att vi fick också med oss spelarna. Eftersom det funkade också skapligt från början. Fick du med dig det här? Alltså om man säger, hade du... Var det Magnus till exempel som Edlund som gav dig den inputen att de är vana att göra så här så att du snabbt kunde liksom smälta in i den kulturen? Eller är det någonting som du själv har upptäckt med tiden? Nej, men jag tror, nej det ska jag inte säga. Alltså, nu kommer jag säga någonting som låter helt fruktansvärt här. Men den här säsongen, jag har liksom... nu är jag generaliserad och överdriver lite. Jag hoppas att jag kan en spelare i varje lag i elitserien nästa år. Jag har liksom skitit fullständigt i de andra lagen, alltså på individuell där och bara liksom fokuserat på vårat spel hela tiden. Lite på både gott och ont för att vi är en väldigt duktig analytiker hos oss. Som är det med. På det goda eller på det? Nej, det är väldigt bra. För att det är då, han var ju ändå de i början som var liksom så att det här går inte. Det här kommer aldrig funka. Vi kommer bli straffade för det här. För han har liksom statistik på allt. Och,
Han är som en engelsk Premier League, alltså allt eget då. Sitter dygnet runt liksom. Det här kommer aldrig funka. Det var så, det kommer vi straffa i Norge. Vi är för småspelare, för vi kan inte spela så här. De dödbollar, pang, de kommer kontra sönder oss. Vi kan inte liksom. Jo, det kan vi. Nej, vi kommer inte kunna. Så han var väldigt så här. Men han gav mig alltid... Liksom, jag är egentligen bara intresserad av liksom grunderna egentligen mot sådana anfall och försvarare. Så att vi kan liksom slå ut det så bra som möjligt med vårat spel. Så att vi kan, vad behöver vi göra mer än vad motståndarna gör? Och jag har försökt hålla det under hela året. Vilket gör att jag tror att jag sket i hur det gick eller inte så där, lite så. Men samtidigt så, vi började, men det är problemet också, vi har pendlat enormt liksom. Det var det ens i början, vi kunde liksom se ut som, i början på scenen, jag tror vi mötte andra matcher Kristiansund borta, liksom såg ut som Barcelona i fornstad mot Elche i första halvlek liksom. Ledde med 3-0, borde ha stått 7-0och håller på att tappa i andra halvlek. För att helt plötsligt så får man ett bryt emot sig, även om de bjuder mål, så får vi spelarna darriga och så funkar ingenting liksom. Vi hade några sådana, vi i Tromsö borta vann vi med 5-2, liksom, det är egentligen en match som ska sluta 5-5. Men grejen var, det konstiga med säsongen var väl egentligen att vi tyckte att efter, när vi hade tog uppehåll efter 11 eller 12 matcher, så tror vi hade 19 poäng. Och då tyckte vi liksom att vi har fått alldeles dålig utdelning. Vi har varit värda så otroligt mycket mer. Jag tror vi släppte in mot både Molde spelade vi ut på hemmaplan. Släppte in om 87 eller 90 plus 2. För de mål som vi släppte in mål på typ runt övertid där. Och det var lite såna där matcher som var liksom låg och gnalde. Och sen att på det kan då... Kan det vara just det här på gott och ont som du var inne på? För jag får lite såna déjà vu i förhållande till när jag var i Brann. Att det kändes som om att tränarna, elitserietränarna i Norge. Att när det kom den där svensken. Jag hade ju massor med lys och grejer som de säger. Bengaler när, och nu skulle de vinna SM eller NM. Och allt. Och det kändes som om att de här tränarna i Norge. Att de satt där och slipa sina knivar. Att vi har full koll på vad du ska göra. Och liksom att... Vi vet exakt vad dina spelare kan göra. Och det vet inte du. Utan du sätter ut det som du skulle sätta ut. Ja, men Anton Saletros, han blir bra på vänsterbacken. Om han nu var norsk. Och de vet att bra, perfekt. Då kommer vi pressa där. För han vet inte om att det är en svaghet. Just på det här med gott och ont. Att både ha koll. Alltså en sak till, att koll på egna spelare. Men också ha koll på motståndarna. Till och med ha koll på motståndartränarna. Hur de agerar i sista 10 minuterna när matchen står och väger. Vilka byten gör de normalt? Hur forcerar de? Där man, när man har varit i en serie länge, vet om att forcera dem. Då gör de så här, då flyttar de upp... Drago på, eller vad heter han, Rock, skitsamma på topp, eller om de gör på något annat sätt, gud vet, men man vet om att då kan man hejda kanske såna där poäng på grund av att man har koll, även fast det inte är fokus, men man har kollen liksom, vilket kanske då blir på det ont, men som är jävligt svårt att komma undan förrän man har fått tiden i en serie. Absolut. Nej, men det så är det ju. Och vi kommer ju förhoppningsvis vara bättre på det nästa år. Men jag har sett det lite som en styrka också. Att jag bryr mig inte om vi möter liksom Molde eller om vi möter... Utan vi ska försöka göra våran grej. Ja. Gör du det mer idag än vad du gjorde i Hammarby till exempel? Jag tror att jag gjorde det i Hammarby i början. Alltså i början, för våren 18, då gjorde vi nog lite det. Och sen så när det började gå då, vi hade september månad som var fruktansvärd. Liksom, när vi hade, jag tror vi förlorade 4-5 matcher med 1-0. Och jag tror vi... Var det då ni mötte bra lag i princip? Ja, det gjorde vi också. Men vi hade nog också lite så här konstiga. Vi mötte Elfsborg. Elfsborg var inte så bra då. Hemma. Och liksom, Mats Solheim fick näsblod så hon kliva ut. Och de gör sitt typ av en mål fast bland matchen. Gör den då. Så överlångt på bort att bli vänsterback och slog mindre. Och sen så... Vi kunde inte göra mål liksom. Vi gjorde lite bra. Vi hade nog er borta då också, förlorade med
2-0 eller 1-0. 1-0, 2-0 på Friends. Vi var rätt bra där. Mm. Vi fick ett, vi förlorade derbyt. Jag vet, de kommer ihåg sig borde. Det är inte så många värld där man har förlorat Djurgården. Alltså, ja, det tror jag. Jag tror att det var liksom sista tiden i Hammarby var också lite grann så att man kände sig tvungen lite att tula på sina principer ibland. Jag tror jag har sagt det till liksom, jag vet och Jocke sagt mig också, man ska liksom köra fullt ut. Det är liksom, det blir aldrig bra när man liksom börjar och gira för liksom så här, för att man tror att man ska liksom plisa folk liksom, för det spelar ingen roll. Alltså det är, i slutändan så är det 3 poäng som räknas ändå. Så att hur man har gjort det kommit dit sen. Utomstående hittar oftast bara på massa olika konstiga förutsättningar vad det är. Om det är för att man inte har kostymen på sig eller för att man inte har ätit något speciellt dagen innan. Eller om det är för att man inte har tränat på det och det. Mm. Men så det tror jag. Det här så försökte vi vara... Alltså vi har en ung målvakt som är jättelovande. Som vi tidigt på säsongen tänkte så här också att vi bör nog... Vi tänkte att vi skulle slänga in honom och han stod lite grann. Men så blev första målet då, Anders, han drog av ledbandet på tummen på uppvärmningen. Om det var mot Ålesund eller något sånt där i sluttruppen. Och då säger jag, men då får vi slänga in Simon då. Jättebra. Fan, nu är vi nästan, det är rädd. Fan vad bra, nu är vi tvungna liksom. Och det hade varit jättebra om vi hade gjort som vi kom. Men när vi fick de här pang, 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 8 raka. Då är man inte så, och hans styrka är liksom självförtroendet och spänsten. Det här är jag liksom, kom liksom 20 år eller vad man är. Mm. Och sen liksom när man helt plötsligt då, det inte stämmer. Då skulle man gärna kunna ta tillbaka och vila lite. Men det fanns ju inte chans. Han var ju bara tvungen att stå där. Mm. Så han blev ju bara liksom så här. Och helt plötsligt började backarna. Du vet. Vi sa det alltså, mot slutet. Vi har fått in en dansk inneback nu på lån. Anders Hagerskär som har varit helt fantastiskt. Vi har inte förlorat med honom tror jag. Eventuellt inneback som är jättebra. Men vi sa liksom, vad ska vi ta in? Vi behöver ta in en jävel som inte passar på att motståndaren gör skapa straffar eller tar röda kort. För jag tror vi har 5 röda kort på 9 matcher och sådär. Under den här perioden Under den perioden vi förlorade. Du vet, och då vi spelar bollen rakt i motståndaren och helt plötsligt så blev det ett ok det här att vi vill spela oss bakifrån. För vi har några såhär, spelar bollen rakt i motståndaren så här från 2 eller 3 stycken. Mm. Helt oprovocerat. Alltså inte ens under press. Och så bara lägger in det och du vet. Och då blir det liksom. Då kom det här tillbaka. Oj, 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 oj. Har du spelat med röd flagg i egen planhalva innan? Och sen så helt plötsligt. Ja, det går bra. Och sen helt plötsligt förlorar du matcher. Och inte nog med det. Du börjar liksom servera motståndarna. Det blir röda kort och straffar. Och... Vad hände då med klubben? Vad hände med staden? Ja, men det är det som var så. Först jag. Alltså, det är en. Ja, men bara för det kontext så. Från 19 poäng tycker för lite på 12 matcher till 8 raka förluster. För det är så det såg ut. Ja. Så är det liksom så här, oj, oj, oj. Och grejen var att vi var rätt bra fler. Sen hade vi dubbla liksom. Mm. Men vi kunde vara rätt bra. Så vi fick inte som oss någonting. Det spelade liksom ingen roll. Så till slut var det så här, vi måste bara vinna en match. Mm. Det är enda som, det spelar ingen roll hur det ser ut. Vi måste bara vinna en match. Men ni hade den känslan att får vi bara en vinst så kan det vända. Ja, men det spelar ingen roll. Liksom, vi kunde spela fantastisk fotboll. Att vi spelade första halvlek bortom. Då var jag sjuk. Jag såg det på tv. Jag hade covid då. Bodde borta. Första halvlek. Alltså, vi är så bra. Så vi började leda med 3-4-0. Och det slutar med att de går in i halvtimme 2-1. Mm. Och du vet, han... vad heter han? Kjetil, va? Vad heter han? I Bodö. Ja, han som var i... Ja, du vet att man inte ens kan det. Det är ju så här... Men, ja, jag får igen. Kjetil Knutsen. Ja. Men du vet så här, när han säger till Jocke Halltid, alltså, det här är helt otroligt. Ni, liksom, ni sopar i banan med oss. Ja. Du går ut i andra. Det spelar ingen roll vad du gör. Liksom. Ni hittar ett sätt att förlora. Ja, hela tiden. Och det, sen så fann vi hittar ett sätt att vinna också. För vi möter ju då... Möter Hamkan borta på våren. Som är min gamla kollega Jakob Mixen tränar. Och det var sen var med. Men det är det riktigt bonka gäng alltså. Mm. Det är liksom autobahn. Mm. Pang liksom. Mer med en cornerback också. Ja, och bara liksom. Och de är jättebra på det. Men vet du, man kryssar hur mycket matcher som helst. Mm. Och liksom, de är fantastiska på det. Så ingen skugga faller på dem. De verkligen maxar ur resurserna.
Och att vi förlorar mot dem borta med 3-2, det är liksom så här, det är otroligt alltså att vi gör det. Så vi möter dem hemma, så ligger vi under med 1-0 och det är övertid. Och så lyckas vi göra 1-1 på övertid. Och sen tar, jag tror det är 90+6 och sånt där. Och då är när vi gör 1-1 på övertid, då blir det så här, oj jäklar. Då tar Anton Saletros bollen på egen planhalva, på avspark i Tobbe, och drar igenom hela deras lag. Alltså 60 meter med bollen, över 30 km i timmen med bollen. Och ska egentligen lägga oss på första smällen i strafflådan, då ska han ha straff på den. Men försöker stå upp och få en smäll på Anton. De blir så rörda. Mm. Och vi får straff i 90+6 och gör 2-1 på straffen. Och det är också, du vet, han tar den nästan. Men den går in. Den går in. Mm. Och då känns det här bara, det räcker. Ja. Sen från det så har vi inte förlorat liksom. Allt raka. Med hela små marginaler, jag vet att du och jag har varit inne på det någon gång när du var tidigt i din karriär. Nu är jag inte tidigt i din karriär, men att sådana här små grejer kan påverka en tränare som inte gör att tränaren är bättre eller sämre egentligen. Nej. Men den går in kan ju göra ganska stora saker med ett lag eller med en tränares karriär egentligen. Men det ska jag säga, det är min sportchef, nu, jag har ju verkligen varit så här, liksom, man vet, man kan spela sig regler. Mm. Så jag kände så här, nej, oj, förlorar vi igen, alltså, det spelar ingen roll. Nej, nu det är så. Liksom, det är nästan liksom. Så att man ger han nycklarna. Liksom. Ja, men de var ju verkligen så här, han var ju dels så gav han energi varje dag, hur man kan göra det. Det är helt otroligt. Klubben var verkligen så här, vad ska vi göra? Kan du komma in här, våran vd liksom? Eller daglig ledare heter ju i Norge. Ja, det heter kom in här liksom, vad kan vi göra någonting? Vad säger du? Vill ni göra någonting? Vad vill ni liksom för att stärka upp det här? Det finns ingen risk, du kan bara glömma att vi kommer se upp dig här liksom. Glöm det liksom. Finns inte på kartan. Ska du gå? Nej, glöm det. Det var verkligen så. Och mailet. Även retoriken ute i media. Ja. Stenhårt. Och också mejlade ut i kansliet. Liksom, vi kommer snur här, stå på, liksom, var positiva, tänk på hur ni beter er mot spelarna. Och det som kanske var mest fantastiskt var spelargruppen, alla dagar utom matchdag. Helt fantastiska. Bra träningar, bra stämning, liksom, på alla sätt och vis. Mm. Men när vi kom till matchdag så liksom. Och jag vet matchen efter den här Hamkamit spelade mot Ålesund borta. Och när jag såg den efteråt, då, när jag pratade med folk som hade sett den på tv och när jag såg den efteråt, då kändes det som så här, det är en jättesolid match. Mm. Vi bara stänger till den, bra borta match liksom. 3-1, alltså det är, de gör ett mål när vi försås, jag flyttar över, det är liksom, de har ingenting egentligen. Mm. Men när jag satt där, då kände jag den här, ja, men jag var så här, jag känner, vet, man känner att spelarna, när man är nära spelarna, känner, han vill inte ha bollen. Han vill inte ha bollen. Uh-huh. Så okej, det här är den 2-1 situationen vi dykt upp. Han är där, alltså, men han vill inte ha den. Det är lite det här, du kan stå i rätt position och ha fel, men ha fel kroppsspråk. Du kan ha rätt kroppsspråk och fel position. Absolut. Helt så här. Men och det ser man inte när man har det perspektivet. Uh-huh. Men så spelar så här, oj vad då? För annars hade du vunnit med 6-0. Så. Men det fanns där alltså. Och sen så börjar det liksom då. Sen sa det väl, nu tycker jag de sista två matcherna, de här kryssmatcherna också ska vi egentligen ha vunnit. Det kan jag vara, det låter som jag är oönjuk när jag säger det, men vi ska ha vunnit dem. Datan säger det, alltså spelmässigt säger det, allt säger det. Men där har vi liksom inte, det har inte brunnit riktigt nu lite grann. Utan nu är det helt plötsligt lite behagligt sådär. Mm. Och det är inte bara alltid bra. Vi har förberett lite där, för vi vill grotta ner oss också lite mer på, för du är inne på saker och ting rent spelmässigt så där, som vi känner, det där precis vill vi gå igenom, som du inte förstår att vi vill gärna prata mer om. Men jag tror att men jag har ju tagit på mig det omöjliga uppdraget att få struktur på våra program här, så att vi tänkte ju, det var bra att vi fick en start här, det var ju lite vad du är nu i Sarpsborg, men vi tänkte ta den inledningen då. Ja, just så vi tänkte faktiskt ta en kronologisk ordning lite grann. Och det började faktiskt inte i Sarpsborg, utan det började i Rågsved, tror jag. Eller det kanske var något innan. Ja, jag var fuska lite i att någon träning hit lite i Högdalen med Lillemor spelade. Men jag skulle säga Rågsved, att det stämmer. Mm. Mitt första egna riktiga lag var Rågsved 78. Alltså det var 78 redan? Det var mitt första lag. Aha. Hade Benjam Sejoms storbror, Salomon Sejom. Benjam Sejom var 80, eller? 80. Var ju den där som skulle bli nya Messi i princip. Ja. Det här med att tidigt utvecklad och att man inte
per säkerhet kan veta att bara för att du är överlägset bäst när du är liten tioåring att du blir bäst sen när du är vuxen. Du var nästan bäst i 79-landslaget. Ja. Som 80. Ja. Oh. Fram till dess att de var 15-16. Ja. Ja, alla för någonstans 16-17 i alla fall. Ja. Ja, men sen vart det... sen var det ju 82-erna. Mm, det också. Och det är ju på något sätt... Det finns en del som är skrivet. Det är ganska mycket som är sagt därifrån. Jag tror att det är någonting som är du. Mm. Jag tror många som tittar på det här och har följt det vet om att det är en... Det är där du började din gärning på något sätt. Men jag lyssnade på en intervju med Stefan Ishizaki, Studio Allsvenskan. Och han är väldigt positiv där. Och då berättade han att du stack till Amsterdam och kom tillbaka med Ajax-trianglar och gjorde om honom till innermittfältare där. Ifrån att han gjorde 30 mål. Kunde du ha valt att ta den enkla vägen och låta han göra 30 mål nästa år, men du gjorde honom till innermittfältare tror jag på 7 manna där tror jag till och med det var. Mm, kan stämma. Vad var det som inspirerade dig där i Amsterdam? Eller, Alltså jag åkte ju helt dit till Ajax och stod på den där piren där på Tokholm så det bara regnade allt, jag kommer ihåg det stod där så man hade med mig lite kompisar, då gick de upp och satt och tog någon öl i restaurangen där för de tyckte liksom, fan här kan man inte stå liksom. Så vi brukade, jag och japanska turister för de var helt och stod och filmade allt det där. Nej, men det var nog mer för att få inspiration, tror jag, sådär, alltså. Och sen så gjorde man, så ritade man ner där i PowerPoint sen när man kom hem och sen så gjorde man lite häften och sådär. Så köpte jag mycket VHS-kassetter från Tyskland, för det var mest där, det fanns mest sånt. Koner och sånt där beställde jag också och sådär. Det var nog mer det. Jag tror man mer så jag har nog alltid haft en förmåga att om jag tycker någonting är roligt så nördar jag ner mig det, liksom. Mm. Så det var nog mer det. Och de var ju i ropet då. Eller igen, de hade ju börjat packa ihop lite då på slutet där. Då, det var precis efter Bosman, jag var ju mesta runt så här 96, 97, 98. Mm. Så men de hade bra ungdomslag fortfarande. Mm. Jag fick inte fram så mycket som skulle visa sig sen, men det är väl det är någon sista där med Van der Waart och Schneider och det gänget där. 3-84, sen var det ganska tomt där. Hela Kiki Mosampa var den som var typ, hade slagit igenom ungefär på ett par år där så, innan de kom igen då. Nej, men det var mest det, tror jag. Men så satte det en prägel på din fotbollsfilosofi, eller den fanns redan innan, eller förändras den hela tiden, eller? Nej, men jag tror att jag... Den är nog lite grundad lite då, tror jag. Så. Men vi tränar, folk glömmer att man tränar helt mycket. Alltså, vi tränar ju 5 dagar i veckan när de var liksom 10. Det säger Stefan också, ja. Att du var väldigt att ni tränade hårt. Jag tror att det var någon, jag läste någon intervju också sen i BP med några bra spelare, några fantastiska spelare. Som också trycker på att du var tidig med att träna hårt eller träna mycket. Jo, jag tror tidig att träna mycket, framförallt teknisk träning, men också var kravställande i tekniska träningar. Alltså låg på hela tiden, vända passningar och det var som att det ska vara rätt liksom. Inte slarva. Alltså, så det är så lätt att det blir blasé. Liksom. Så det där tror jag var... Liksom, det orkar jag inte längre. Jag skulle aldrig klara att vara ungdomstränare på den nivån. Så det där med den tekniska träningen. Var lite mer konkreta i den. För det där... Jag har pratat med Tommy Söderström i Brommapojkarna. Mm. Han är sportchef ungdom för Brommapojkarna. Mm. Honom har du jobbat ihop med massa år. Han säger det att det finns ingen som är bättre... Och träna teknikträning med fotbollsspelare. Jag tror inte han bara nämner ungdomar. Och det där känner jag så här, ja, men teknikträning, vad är det? Är det att slå volleys till varann? Mm. Eller är det mottagningar, medtagningar? Och han säger också så här att den här teknikträningen, ja men det är inte riktigt teknikträning när jag börjar fråga honom. Är det verkligen teknikträning? Mm. Eller ja, det är det på ett sätt. Men då säger han så här att, innan du får komma in och beskriva det tänkte jag, han säger det att i BP idag så är det nästan tredje till och med fjärde generationens Billborn-tränare som verkar i Brommapojkarna fortfarande. Där du har satt ett sånt otroligt starkt avtryck. Och det jag skulle vilja veta lite grann det är, vad är med den här teknikträningen?
Och vad är det för arv som han menar, Tommy, att de fortfarande håller på att jobba med i Brommapojkarna? Nej, men först är det viktigt att säga att jag vet inte hur de jobbar med Brommapojkarna nu, för att jag har inte varit här på länge. Alltså det, för mig finns det, om jag, alltså, när jag var i Rågsved, då var det liksom mer så här, då var jag kanske, jag var en av de första som höll på med så här bollbehandling och mycket så här hur man ska ta emot boll med rätt fot och spela framför och sånt där. Då drev jag det mycket. Sen när jag gick till BP, då började jag fundera liksom mer så här, okej, hur gör jag om den här, alltså kallade teknikträningen, till en färdighet? För jag tror att det är... Det är väldigt lätt, alltså det finns det som är bättre nu, om jag ska vara, och jag vet inte hur det ser ut i BP nu, men om man ska vara kritisk till mycket som är nu, när man säger att det ser ofta väldigt bra ut nu, man har mål och det är mycket koner och färger och hit och dit, ja. och det ser bra ut, men sen det som är intressant egentligen att titta på när lagen spelar match, hur ser det ut då? Mm. Ser det ut som det gör på träning då, eller är de lika odugliga då som de är, fast det fattas ut på träning? För jag skulle säga att det största problemet är att 99 av 100 ungdomstränare som bedriver teknikträning klarar inte av att göra om det till en färdighet. Nej. Och de vet inte hur man ska transformera till en färdighet. Och sen också ta det från... Vad är viktigt där då? Ja, och sen också ta det från en färdighet till liksom sätta in det i liksom en matchplan eller en strategi. Ja. Det är nästa steg. Det är dels att man har en progression. Man kan inte gå, alltså det är att när vi spelade fotboll, så när vän med bollen kom, då sprang man liksom från över plan och gjorde överstegsfinter. Ja. Bara högerfot, ja. Bara vänster. Och så förväntas folk att man skulle kunna göra överstegsfinter. Så mycket överstegsfinter jag gör på en grusplan, så skulle jag egentligen se ut som tjock Ronaldo liksom. Men det finns ju inte, för de använder inte det. Så hur gör man det då? Det finns ju olika produkter, då är liksom... Ja, dels då att man först lär in tekniken och sen så att man liksom då får en progression med det, att man får in motståndare. Att man inte går från ingen motståndare till fullt motstånd. Nej. I ett. För det finns ingen som klarar av. Om du inte är talang. Mm. Och talang kommer alltid vara bättre än fabricerad. Men jag tror man kan fabricera fotbollsspelare. Jag läste någonting om att du sa att Bröderna Elms... pappa skulle klara det i träskor och göra dem till elitspelare. Ja, jag tror liksom att de spelarna blir det ändå. Ja. Men jag är övertygad om att man kan fabricera liksom det också. Och det är samma sak som alltså om man ska lära dribbla. Du måste lära folk att tillräckligt tekniska och dribbla innan de börjar tänka. Du kan lära en senior eller en junior att dribbla. Men de kommer alltid ha ett riskmedvetande i bakhuvudet. Mm. Vilket gör att de tappar den där edgen. Mm. Det är därför också du kan förstöra en spelare på 3 månader som du hållit på att bygga upp i 7 år. För att det kommer in ett resultat. Ja, att du dödar dem om de inte har liksom rätt psyke. Mm. Att, jag brukar säga att Albin Ekdals största styrka var liksom att han hade gjort någonting 9. Om han misslyckats 9 gånger i rad. Så han var lika övertygad om 10 gånger att han skulle lyckas. Liksom. Ja. Med färdigt. Men dels det att jag har den progressionen. Att jag vet hur man gör. Jag vet också hur man... beroende på hur du organiserar olika spel, små spel, så finns det mer eller mindre incitament för att du ska få mer att träna på just det du har byggt upp. Alltså, så via det isolerade tekniska momentet till att göra det försiktigt med motståndare för att sen designa i princip... Ja, så egentligen skulle jag säga så här, först om man ska ta det väldigt generellt så typ om du först så gör du då det här som vi gjorde, sprang runt med en boll utan någonting, vad det nu är. Och sen så gör du det bara med att du sätter upp en kona och sen så har du en passiv motståndare. Ja. Sen så har du en graderad press att han är begränsad av någonting eller att det finns ett val och sen att... Du bygger ett spel där det är, om du till exempel spelar, om du tränar till exempel på att vända 45 grader, säger vi. Om du då spelar 3 mot 3 på, du väljer att spela 3 mot 3 på 2 mål, eller 4 mål, så finns det alltid, alltså om jag tar bollen åt höger, då blir det alltid som en triangel. Tar jag bollen åt höger och går åt vänster så blir det en 2 mot 1. Mm. Bara genom att gör den instruktionen, ta alltid ut bollen snett på fri yta. Mm. Så behöver du inte ens säga till dem sen vad de ska göra, utan tar de bollen snett framåt så blir det så naturligt i spelet. Mm. Men som du bara går in, nu spelar vi 4 mot 4, så blir det bara bröst mot bröst och det finns inga instrument alls för det. Det här är ju jätte... Jag tror många sitter där ute och så tänker så här, för fan, där tappar de mig alltså. Det är så otroligt enkelt. Det låter så otroligt enkelt som gör...
skillnaden för dig, att du har någon förmåga helt enkelt. Men jag tror att det är många som sitter där och vill bara få den förståelsen att så. Sen skulle de nog vilja att vi hade en tavla här också och få visa det där mer konkret. Men det, vi förstår själva poängen där. Ja, sen tror jag också att det måste finnas ett beslut med hela tiden. Det är så väldigt lätt att vi ska träna en mot en. Mm. Och sen så är du brådmogen och jag är liten och tunn. Mm. Jag är egentligen mycket bättre än dig på fotboll. Men så gör vi mot ett mål. Och du vet det, mitt enda alternativ är att gå på det målet. Mm. Du bara backar in och sparkar bort bollen. Kommer aldrig lyckas. Men har jag ett alternativ att jag faktiskt kan spela också. Eller att jag kan få, det är faktiskt lycka att göra en utgång åt sidan också. Inte bara det målet. Mm. Så blir det liksom. Och även kanske då sätta spelare, rätt spelare mot varandra. Så att de, för jag menar, om man pratar ungdomsfotboll och så kan det väl vara att en spelare har varit i puberteten i 2 år och den han möter har inte ens kommit in i puberteten. Så spelar det egentligen inte någon roll, för han springer bara rätt igenom den spelaren och förbi och skjuter i mål i alla fall. Och vad är en mot en? Alltså en mot en är det mest missförstådda begreppet i fotboll överhuvudtaget. Alltså om du skulle säga vad du tror en mot en och vad gemene man tolkar som en mot en. Har ni samma uppfattning om jag säger så här, en mot en i fotboll? Vad är det? Vilken är den vanligaste en mot en station? Alltså menar jag offensivt, defensivt eller isolerat? Nej, bara offensivt. Vi pratar om. Vad är en mot en? Vad får ni upp för bild då? Ja, att man ska slå ut sin motståndare. Mm, det är min. På vilket sätt? Det är dribbla, det är faktiskt sant. Mm. Jag ser en ytterforward mot en ytterback som ska slå den och tas förbi in i mål. Och det är den minst vanliga stationen som finns i modern fotboll. Den vanligaste stationen över 80% i Champions League så är när motståndaren kommer bakifrån. Alltså att du är felvänd mot målet? Ja. Till exempel på ett mittfält eller som forward. Yes. Och det handlar egentligen om en elitspelare då. Nu vet jag, det här statistiken, jag har hållit på med det här jättemycket för 5-6 år sedan. Alltså ungefär över 60% av gångerna så lyckas en spelare som tar emot bollen med en motsatt rygg på Champions League. Över 60% lyckas han spela bollen framåt. Mm. Och det är den mest, alltså det är den mest vanliga, över 80% av en vänstersektion är med motsatt ryggen. Så vad innebär det för dig då? Det innebär att man måste träna med motsatt ryggen. Och om det är det absolut svåraste mot den situationen. Och även där, om jag får, då isolerar du först så de där ute som är ungdomstränare. Ja, men om du går till ungdomstränare så ska jag säga att 99, det är det här ytterback mot ytter. Mm. Det är mindre än 5%. Det finns knappt. Det näst vanligaste är ju motstånd på vinkel. Ja, ja. Alltså ett innermittfält. Yes, gå där. Kan man säga att jag blottade mig lite här? Och var nej, men och den tredje vanligaste är att motstånd kommer från sidan. Alltså till exempel en inneback. Vi skapar en inneback. Vi skapar en 2-1 station mot en central forward. Jag tar fram bollen. Han kommer från sidan. Jag ska bara kunna täcka bollen och kunna skapa en ny 2-1 station. Mm. Men eftersom, vilken är den svåraste att träna på? Det är med motstånd i ryggen. Mm. Och då kommer bollen att studsa och fara och de kommer misslyckas och misslyckas och misslyckas. Ja. Och då är vi där igen. Då ser inte träningen bra ut. Nej. Och det är inte kul att träna på saker och ting som man misslyckas med. Vilket att ungdomstränare, de tränar inte på den en mot den stationen som är den absolut viktigaste för att spelarna ska bli bra. Det är i nummer ett. Sen nummer två är också sådär generellt sett som jag brukar tjata på mina A-lagsspelare som jag säger att det finns en uppfattning. Nu, det här kommer bli jävligt flummigt avsnittet. Det finns en uppfattning bland alla ungdomsspelare, alla ungdomstränare och seniorspelare på elitnivå att långa spelarstånd är säkra spelarstånd. Vilket är helt fel. Därför att långa spelarstånd, det blir pressinstrument för motståndarna att gå på. Det blir presstrigger. Men alla passningar som är kortare än 7-8 meter så kommer motståndarna inte ens gå på. Därför du har tagit emot bollen hela tiden. Mm. Och det är därför när du får ner ett lag, om du vågar hålla korta pressavstånd så kommer de aldrig komma upp. Låga pressavstånd, du menar låga avstånd mellan alltså när de spelare. Om du får ner motstånd lågt så de försvarar sig lågt. Ja. Om du vågar kliva upp med innebackarna då. Ja. Om du vågar spela med många spelare nära deras första linje. Istället för att stå säkra. Jag har världens problem med mina innebackar alltså. Mm. De står kvar liksom, de står 20 meter från och tycker det känns tryggt. För det är skönt. Ja, men det känns tryggt. Ja. Men dels så kan, alltså när bollen går ut på en yta som inte vi kontrollerar. Det enda de kommer göra är att de kommer få springa hemåt. Mm.
De kommer inte kunna liksom gå dit och de kommer springa hemåt. Det känns tryggt i och för sig, men då kommer vi åka på en kontring. Istället för att, och om de får bollen så kommer de få press på sig. Mm. Istället för att de vågar flytta upp, de vågar stå där, de får bollen och motståndaren vågar inte gå där för de måste täcka så inte trängden emellan. Korta spelavstånden, flytta in spelare i mitten. Mm. Alltså det är, och där har vi liksom kommer så här, komma in på det, vi har lite fina bilder från... Men där har du med ungdomsträning. Mm. Vi tränar på passningsspel, ni tränar inte på någon jävla passningsspel. Därför ni tränar på att alla spelövningar är alla passningarna 5-6 meter långa bara. Vilket gör att du tränar falskt. Därför du hamnar aldrig under press. Bollen bara går. Mm. Och det finns, du måste på ett avstånd som är längre än 7-8 meter. Så någon kan gå på dig. När för du att träna en mot en. Ja, i spel. Mot press. I spel. Just. Så att du faktiskt är tvungen. När du får bollen så måste du ta ett beslut. Ja. Det är därför jag är allergisk mot att tillslagsbegränsa. Därför jag tycker det tar bort beslutsfattningen hos unga spelare. Ja. Och seniorspelare. Men då måste passningen vara längre än 7-8 meter. Ja, ja. Och så men det går egentligen emot. Du tränar då, det är en paradox i det här. För att du tränar ju det offensiva på ett sätt som du egentligen inte vill när du tränar det. För du vill ju ha korta spelavstånd egentligen. Mm. Men samtidigt så måste du, för att de ska lära sig att träna under press, så måste du öka avståndet passningsmässigt. Så att... Det är min poäng, bara du vet vad du tränar på. Exakt. Men om vi pratar ungdomsfotboll där, de är generellt, vi tränar passningsspel då, smålagsspel, passningsspel. Ja, ja. Ja, men om passningen är kortare än 7-8 meter, tränar ingen jävla passningsspel. Nej, nej, nej. Ja, tillslag på bredsidan, det är bara automatiserande av allting. Men det här är ju svårt. Det här är svårt att liksom ha koll på, tror jag, för de där ute. Just exakt vad man tränar på. Och det där tror jag många tar med sig. Att just den här längden på avståndet avgör vad du faktiskt tränar på. Om du tränar defensivt eller offensivt. Mm. Eller om du tränar offensivt hantera press. Mm. Men jag tror att man kommer på det här. Jag ser mig själv här. När man jobbar med tillslagsbegränsningar som jag gör extremt mycket. Och jobbar med det här 2-3 tillslag. Och man får ju en feeling att det är bra. Mm. För det blir jävligt skönt rytm i träningen när du jobbar i det. Men den är kanske kosmetisk. För jag tränar egentligen inte på... Men du kan göra, om du tar ditt lag när du kommer hem och så gör du en vanlig passningsövning. Du kan göra vilken passning som helst. Någon Ajax-triangel eller någon fyrkant eller vad som helst. Och så säger du till spelarna så här. Nu gör vi på ett tillslag. Så får man göra på ett tillslag. Och så säger du så här. Nu måste ni ha 2 tillslag. Och så frågar du spelarna efteråt. Vad tyckte ni var svårast? Så lovar jag att de kommer säga att 2 tillslag var svårast. Mm. Jag garanterar det. Fast man tror inte det när man sitter och designar. Nej, för du får en teknisk återkoppling hela tiden. Du måste vara medveten. Oj, nu blir mottagningen för lång. Och nu blir mottagningen för kort. Och om du säger att de måste ha 2 då, till exempel, för att få den känslan bara. Då kommer de få en känsla. Oh, det här var ingen bra mottagning. Det här, då kommer de bli medvetna. Mm. Och då kommer det bli svårare. Sen finns det ju andra tillfällen såklart. Det är att man kan liksom, det kan finnas ett instrument för att träna och spela på ett tillslag. Framförallt liksom, och jobbar också, det har jag också låtit som, eftersom det satt i sammanhang, men jag jobbar extremt mycket med återövning. Alltså i possession-spel för att liksom skapa mer beteenden. Mm. Alltså gå mot bollen. Men det är också präglat av att jag vill, alltså folk brukar spela, vad spelar du för spelsystem? Jag spelar ett spelsystem där jag vill ha så många spelare centralt i planen utan att hamna i undertal. Mm. Jag vill inte ha, för då har jag många spelare kring bollen. Mm. Och då är det bara att gå. Mm. Och då handlar det mest om att forcera fram, men ner med huvudet på den som vinner bollen. För den som vinner bollen har sämst kartan på plan. Det här kommer vi ju... Det känns som att man fan vill bara in i det här. En sak innan bara, för att du har varit inne på det här med vilken inställning du har till det här med träningen. Om man säger att du vill hitta den här utvecklingen, att den är essentiell liksom, i det du gör. Och Naoki Ishizaki vart intervjuad av Noah Backner i Expressen. Där de gjorde en... du var inte med i den, du hade inte uttalat i den. Utan det var en krönika om dig och vad som gjorde dig så speciell. Och då gick de tillbaka till Rågsvedstiden. Och där Naoki säger att... det här med du ville att målvakterna skulle ge bollen till backarna till varje pris. Om det var så att ni vann med 6-0, så jag refererar till den texten, så upplevde han ibland att du ändå inte var liksom riktigt helt nöjd. För att du hade ett
ett större syfte upplevde han, och att du också hade under den här perioden när du var ung i din tränargärning, som jag också känner igen, att just kritiken mot seniorfotboll som kanske tenderade till att bli lite för resultatinriktad, och därmed så tappar man den här möjligheten att till exempel träna på felvända spelare som kanske tappar bollen och hellre välja enklare övningar där man nästan lurar sig själv. Hur känner du att hänger det här kvar fortfarande i din filosofi, just det här utveckling kontra resultat? Ja, det tror jag. Men alltså, jag tror att jag kan bara ett sätt. Sen evolverar det hela tiden. Så här, men jag kan ju ett sätt. Och jag är ju jag. Mm. Så att det tror jag. Men jag också, alltså jag är väl, jag fick mycket kritik. Framförallt lokalpressen. De var på ganska tufft i Sarpsborg. Liksom när vi förlorar här nu. Liksom vi tappar bollen i egen straffområde. Så att fan, man ska inte spelas upp framför målvakt. Och hit och dit och varje gång. Och, så här, så. Och vi är inte så extrema. Som det finns lag alls så mycket mer extrema än vi är. Mm. Och jag sa så här, vänta nu. Titta, jag har alltid... Det är alltid okej för alla spelare att ta route one och dra bollen långt. Mm. De ska alltid, det är alltid okej. Jag kommer aldrig skälla på någon om de slår långt. Ni ska besluta göra precis som ni vill. Men jag vill skapa en förståelse för hur man skapar det organisation i motståndarlaget. Mm. Hur man skapar en progression för att ta sig framåt. Mm. Och sen märker jag det liksom att många lag i Norge speciellt, de spelar liksom, man försvarar sig högt upp. Inspark är ju väldigt vanligt att man ställer sig man-man. Mm. Och har du en målvakt som inte bekämmer fötterna då, då blir det liksom, det blir lätt att det blir problem då. Mm. De försvarar sig nästan bara högt upp och längst tillbaka. Om man tittar på Molde, det är högt upp som fan och sen är det bara ner. Mm. Och så spelar de liksom lågt utanför straffområdet. De har ett högt försvarspress framifrån och sen är det shapeat. I Norge så generellt sett försvarar man inte mittplan. Men i allsvenskan är det mycket vanligare att lagen liksom har ett mellanhögt försvarsspel. Ja. Det existerar inte i Norge, utan där är det bara liksom pang. Och mycket markeringsinslag i den första delen. Ja, och i stort sett man-man. Liksom, även om du är bottenlag, liksom, på Kristiansund, vi ska möta någon, så kommer gå upp och spela sig man-man. Mm. På insparkar. Och då är det så här, den enkla då, det är liksom att dra den bara. Mm. Det är bara att ta den. Eller så försöker man. Men jag har alltid sagt att det finns. Alltså jag tog in den här jävla lokalen och sa, titta här i PowerPoint senaste matchen. Mm. Det här har vi en lösning på den här man-man. Men vi har också till och med den här långa bollen. Jag har till och med det i matchprestationen. Mm. För de ska känna det. Mm. Det är inte, det är liksom, sen får vi ta att det blir misstag ibland. Mm. Men det är okej. Okay. Mm. Jag vill alltid att jag har massa sätt att lära, framförallt i anfallsspelet, att liksom att lära ut eller skapa idéer, mallar för hur saker ska gå till. Men sen vill jag liksom att spelarna själva ska få göra det. Mm. Det är därför också jag tror att jag kommer säkert hamna i något lag där det bara är fullständig katastrof. Liksom. Mm. Där det bara, här kommer inte gå. Nu har jag tur att hamna här igen. Liksom, där det, men, generellt för de lag du tränar gör ju en faslig massa mål. Det är ju, släpper in en del också. Ja, så är det. Men det har du, jag vet inte om vi ska gå vidare. Ja, men efter många år i BP där med ungdomslag. Jag tror det var 15 år om jag räknar rätt. Jag var 17 i BP så... 14 och, kanske. Ja, alltså jag fuskade lite också. Alltså, grejen var det att när jag var i BP:s A-lag på herrarna så var jag alltid med och hjälpte till på ett ungdomslag. Fast jag hade tränat A-laget. För du 2012 eller 2000, då gick du upp till BP:s, var assisterande i BP:s A-lag. Jag började egentligen 2010. Jag hade juniorerna sista år 2009 och sen så var jag assisterande. Jag och Roger Sandberg var assisterande till Kim Bergstrand. Och sen så gick Roger till Hammarby och Kim fick sparken och Robert Björksjö kom in. Och så var jag och Marcus Karlsson assisterande till Robert Björksjö 2011. Och sen 2012 var jag ensam assisterande till Robert Björksjö och 2013. Och då var det ett steg att gå från, om man nu säger att det är bara utveckling i ungdom så är det väl kanske inte helt rätt. Men då tog du ett stort steg från utveckling till rätt in i elitfotbollen resultat seniorlag. Skillnaden där, var det ett uppvaknande eller hade du, var det en smygig övergång eller? Ja, men alltså jag tror att det är klart att det är en form av, alltså uppvaknandet i BP, liksom, det är ju liksom det att om du åker ur allsvenskan så är folk inget jobb liksom.
Det är skillnaden i andra, alltså alla sitter, det är ingen press i BP och så här. Nej, det är det inte, fast skillnaden är att de andra spelar, om du åker med ett annat lag så då går de och får kontrakt någon annanstans, så de är kvar. I BP så blir det liksom, du har ju liksom mackor istället för lunch liksom. Det är det som finns i allsvenskan. Kan vara ännu hårdare egentligen. Ja, men jag tror så det, och sen så är det, nu vet jag inte hur det är nu, jag tror inte det faktiskt inte är lika farligt nu som det var då, men på den tiden om du kom från BP:s ungdomssida, då var det bara att vinna allt liksom. Alltså, du ska vinna allt. Så det fanns en vinnare? Ja, men jag tror den pressen, den sätter man på sig själv liksom. Så den tror jag att jag upprätt så mycket. Jag uppfattar mig liksom att det kunde ju vara frustrerande liksom att du kunde ju spela, där kunde ju verkligen, vi var ju så, det var ju som när jag liksom tränade det allsvenska 2014 liksom, det laget vi hade då var ju jättebra spelare i laget. Men jag kommer ihåg att vi hade någon så här, tror jag det så av den matchen var definitivt att vi skulle åka ur, tror jag, mötte Helsingborg borta och spela fem juniorer från start. Alltså det var liksom ingen snack om det, utan då var det bara liksom, man har det liksom. Det är bara så man. Men upplevde du det året kanske då som det som Anders är inne på lite grann, att det, då klev du ut själv? Ja. Nej, men det är ju, det är skillnaden är det här när man får en mikrofon uppkörd i ansiktet direkt efter en match och man bara vill grina liksom. den är ju ett uppvaknande så. Och sen så tror jag liksom att alltså det var ju, vi hade kunnat gjort det mycket mycket bättre än vad vi gjorde då, men samtidigt så var det ju liksom att alltså Robban var ju inte kvar på ett sätt, för att det var inga förutsättningar att satsa så. Det var ju därför han var där att kliva av. Jag tror vi tog in två spelare, tog in Dardar Čepe och Kristin Jonsson från Island. Sen fyllde vi på med juniorer. Och så gick vi in i säsongen med Andreas Eriksson och Marcelo Benoss som var bästa poängen året innan. Korsbandsskadad och liksom långtidsskadad. Så förutsättningarna var ju inte de bästa. Men sen var det ju, det var ju en fall. Jag tror vi förlorade inte en match på försäsongen för kvartsfinalen i Svenska cupen mot Malmö FF borta. Så det var ju så här, oj, det här kan nog gå ganska bra ändå. Men så blev det tävlingsmatcher fullt ut liksom. Det är inte bara cupmatcher. Gruppspel i cupen är ju tävling, men det är ändå liksom ändå inte. Vi hade Åtvidaberg tror jag från Allsvenskan i vår grupp. Vi spelade 2-2 borta. Och är det någonting BP, även om man är ser man mot lag från lägre divisioner, där är man bra. För där kan man liksom bara, där spelar man bara. Det passar ganska bra. Men då var det var ju tufft liksom. Så här. Vi kände, det spelar ingen roll hur bra matcher vi var. Vi var för dåliga bägge straffområdena. Vi hade ändå, jag tror vi hade innebackar. Så Pontus Egerström var ju med en stor del av våren, men sen gick han bort. Han fick chansen under sommaren. Det var speciellt år också. Men vi hade ju Kalle Starfelt och Une Larsson som mittbackar. Det är ju bra mittbackar. Men då var ju de liksom 19 och 20 år gamla liksom. Det är klart att det var ju tufft. Vi hade Jesper Karlström som inne med fältare. Han var också jättebra, men de var 19. Det blev för många. Ja, vi hade Vecchia, Stefano Vecchia. Han var ju skadad mycket. Men kan det vara så att det året var otroligt nyttigt för väldigt många? Ja, men det tror jag. Alla fick ju spela. Ja, och du fick träna. Ja, vi tränade. Och känna på vad det är och mikrofonen, det är du nu, du är inte ass, du är inte akademiansvarig, du är inte juniorlagsansvarig. För sen kommer ju ett större uppdrag med Hammarby. Ja, men så var det. Men jag var på BP i 5 år sedan. Så det var 1 år som assistent, 4 som assistent och 1 år som ansvarig. Så det var det. Det var bra skola. Ja, precis. Det var en viktig skola om man tänker sig för att gå från, BP kanske inte har så mycket tryck från fans och så media på samma sätt i alla fall, även om det fanns de där med mackorna. Men Hammarby, då går man ju rätt in i det tuffaste det man kan göra. Det som du och jag har pratat om tidigare har ju varit det här med att du går ifrån en trygg tillvaro kanske då med att du är på juniorverksamhet eller fortfarande, även fast du är i A-lagssammanhang under en ganska lång tid, så är det ändå utveckling som är nummer 1 och att du är lite i skuggan sådär. Till att du går upp och blir ansvarig och får facea i princip allting. Sen får du gå därifrån, du får sparken, men sen så blir det Hammarby, men då tillbaka till akademiverksamhet. Hur känner du där? Du och jag har träffats under den här perioden lite så. Men hur känner du?
Hur kände du då? Beskriv, gick du tillbaka till akademi eller kände du att jag går tillbaka dit för att sen gå tillbaka till senior där jag fick liksom börja vädra morgonluft om man säger så? Förstår du? Ja, jag förstår. Och först så var det så när jag fick sparken från BP, då hade jag ju Ola Danad stipendium där ett år, hade ju belön ett år. Mm. Så då först vill man ju, vet man ju inte vad man gör, så var man ju liksom arg på allt och alla lite så. Och sen så fick jag några erbjudanden för Superettan som jag tackade nej till direkt. Det känns inget intressant alls, jag var rätt less då. Och sen så fick jag, eftersom U21-landslaget hade gått till EM-slutspel i 92-orna. Så det är inte så vanligt i Sverige. Nej. Bland de åtta bästa lagen här så skulle man ändå starta upp ett nytt U21-landslag. Och då kunde ju Håkan Eriksson inte göra det. Och då så drog de ihop ett gäng med Jens Gustafsson i spetsen som hade fått sparken från Halmstad. Det var där du lärde känna honom, Jens. Ja, vi läste prov ihop också. Ah. Vi gick prov ihop 2011. Men då ringde han till mig och så tog vi målvaktssören från Helsingborg. Och så lite sjukgymnast som har fått sparken. Så det var ett helt gäng som hade fått sparken som hade det. Och skulle köra det fram till sommaren då. Och det var jättekul. Det var spännande att få med U21-landslag att jobba. Då var Hammarby på mig. Alltså Peter Kleve, som ungdomschef till Rökning, han var på mig hela tiden. Liksom. Du måste komma hit, komma hit. Nej, men det vill jag inte göra. Ja, men kom in. Så han var på mig liksom så här. Sen var vi någon kväll, vi var på krogen någon kväll. Och så sa jag, då ska jag ha det här minst om jag får komma så här i lön. Och så, ja, du får det. Ja, så visade det fick jag inte alls. men han var på så jäkla mycket. Jag fick ett bra avtal. Jag fick en arbetsgivare, jag tror att jag hade så här, jag fick 5-årskontrakt. Men jag kunde typ säga upp det på en månad. De satt fast i 5 år med mig liksom. Någonstans där, jag vet inte. Plus att jag kunde göra precis vad jag fick liksom utveckla den tjänsten själv. Du skulle liksom jobba mot ledarna i akademin. Det var inte ett dukat bord till du kom till där och direkt. Potentialen fanns. Så var det så. Men då var jag så här, gick ju liksom runt första halvåret och bara titta på verksamheten. Jag gjorde ingenting, jag bara gick och titta. Liksom och strukturerade upp och presenterade liksom för styrelsen och så här ser det ut liksom. Det här måste jag göra någonting åt. Och så gjorde jag det och då var jag egentligen bara jag körde lite ströträning och så tittade extremt mycket på portugisisk ungdomsfotboll, det är jättemycket på Sporting och Porto för de hade liksom fostrat enormt mycket spelare. Så då det jag hade gjort liksom med Ajax för 20 år innan, det gjorde jag liksom, gick in och tittade på portugisisk ungdomsfotboll och fick ännu mer det här liksom, hur ska man liksom göra om det verkligen till färdighet och tempo och allting sådär. Då sätter man, de jobbar mycket med så att man sätter ihop olika sekvenser. Alltså de jobbar i samma övningar med, du går från en form av isolerad övning då. Där du jobbar extremt mycket med tempo, med till exempel olika färdighetstempo. Mm. Men du byter sekvenser hela tiden så att nervsystemet vänjer sig inte riktigt. Och sen så i samma övning så gör du gör det här 5 gånger och sen så ut. Och sen helt plötsligt är det skarpt läge mot den försvar. Så de bygger övningen är jäkligt intressant. Mm. Mycket Pepin Linders som är i Liverpool nu. Och då fick jag så här, så då satt jag liksom med det och höll på att fnula på kammarna, det var ju jättebra. Och det var ganska bra för mig, så då fick jag liksom en sån här, också liksom så här, även liksom vad det ska grundpelarna vara i ett spelsätt för att utveckla både dig själv på ett generellt sätt, att du utvecklades och sen så även att din spelidé på något sätt började du förbereda för att kunna ta ett lag eller vad man nu ska säga. Alltså jag var lite så här, jag var mer så här, vad ska jag göra och så var det så här så och hade lite så där så jag visste inte riktigt vad jag ville, men det var en ganska bra plats i tillvaron så där, att vara på, tycker jag. Man ramlade in på kontoret varje morgon liksom, klockan 7:30 eller 8, och med 8-9 så, vad gör du här? Du ska ju vara på plan sen i eftermiddag. Ja, men jag måste liksom ha någonting att gå till. Liksom. Så satt jag där på kammaren, liksom, fick jag det största rummet på Årsta också. Det var helt galet. Så var jag där. Och så visste jag att jag hade lite Jens var på mig lite grann, ville så komma ihåg till Norrköping där. Och sen så
Sen kändes det som att jag bara gled in i Hammarby salen på ett bananskal där med Micke. Sen. Det är samma princip nästan som, inte kanske riktigt, men ändå att du smög in i Bromma-pojkarna under en längre tid och så ja. Till slut så var du ansvarig. Ja, alltså jag ville inte, jag höll mig borta från Årsta på planen, alltså på dagarna när Nanne var där. För jag vill liksom, om jag var, sen är han liksom, han är en legendar, själv är man ju liksom en... I Kalmar. Ja, precis. Det var inget med liksom... populasen där någonstans, men jag sa jag hade inte velat haft liksom en tränare som har fått sparken från då Brommapojkarna springade på runt träningarna nere på Årsta IP när jag tränade Hammarby, sa det skulle inte jag vilja ha, så jag var bort, jag var aldrig där. Jag var där på kvällarna när ungdomslagen var där liksom. Men då var ju men så kände jag liksom så här på ett 16 det varit jävla gnäll på att det skulle bort, och så började de liksom fråga mig lite då för, från att inte liksom ha brytt sig om. Det var lite konstigt i Hammarby tycker jag, för jag jobbar ändå med U21-landslaget. De var helt ointresserade för att få liksom inputs, vilka spelare är bra och vilka inte. Och... Ja, det var ganska bra värvnings... Ja, men jag hade ändå koll. Man åkte ju runt i Sverige och tittade på U21-landskampen och hade uppsamlingar, möten, förbund och de här, det och det. Och eftersom vi hade det yngre också, men det fanns ingenting. Man bara så här, eller så hade man förutfattade meningar. Han är för liten och han är för det och han är för det. Liksom, så här, man bara men just Hammarby, det perspektivet har utvecklats ganska mycket. Ja. Jag säger bara hur det var då. Ja, jag menar det. Alltså, hade du, vilken klubb du har än på, sitter på kansliet här som jobbar på U21-landslaget, liksom, kanske börjar spara i alla fall om du har något tips liksom. Men det var helt, och då jag var ju ganska bekväm med det, för jag ville ju inte hamna på dubbla stolar så. Nej. Men sen så var det ju där att de började sondera efter nya tränare, och då höll de på att fråga mig, känner du till, vad tycker du om de här, och så här, jag hade ingen aning, det var ju norrmän och danskar och... Men det var till Mikkelsen. Då var det Mikkelsen. Och då assisterande. Ja, och det var också så här, jag sa ju direkt, jag tycker att ni ska ta hit en dansk. Alltså han kommer han hit så ska han ta med sig någon som är som han kan lita på. Som hans hjälp, ja. Ja, nu ska han inte ha mig. Och sen så, men varför så, tror du att de ville ta det? Jag vet faktiskt inte, för det var väldigt konstigt. För när jag kom ner dit, så då de hade möten nere på Årsta med honom. Och alla, till och med Yvonne från maten var där nere liksom. Och då skulle jag komma dit och träffa honom. Och då, det, jag vet inte om det var i antingen, det måste ha varit jättetidigt i januari, för spelen hade inte börjat än. Ja, och då kom jag dit och sen så skulle jag morsa på honom och säga, då var det typ att det var klart att jag skulle ha stjärnat honom. Mm. Det var det inget val där? Nej, men det skulle inte vara. Och så liksom, nu måste få prata med honom liksom, jag inte träffa Karl liksom. Så fick alla sitta och vänta liksom i 45 minuter. Så satt vi liksom och pratade, jag sa, jag tycker du ska ta hit en dansk. Jag tycker inte du ska ha mig. Det blir helt fel liksom. Samma taktik som i Sarpsborg nästan. Ja, men lite, men alltså värdet, så vi ska ha så här, ja men så okej. Och sen så, vad heter det? Ja, men om du vill att du ska köra då, så kör vi. På den vägen är det liksom. Ja, då var vi framme vid att, då hade du blivit 2017, var det? Assisterande ihop med Mikkelsen i Hammarbys A-lag. Då var du inne i seniorverksamheten igen. Japp. Och hur var det? Hur var att komma in i Hammarby som seniortränare? Ja, men det var intressant. Vi hade ju diametralt helt olika sätt på hur vi var vana att bli av fotboll. Men jag lärde mig en hel del av honom, tycker jag. Det som blev lite problematiskt, det var att det fanns yttre krav på honom egentligen. Och han hade lite skäl på sig själv att han skulle ändra på sig. Men det rimmar inte riktigt. Vad hade han för filosofi jämfört med... Ja, man är väldigt enkel filosofi, alltså enkel filosofi, men alltså för mig inte enkelt och dåligt. Mm. Alltså han jobbade extremt mycket. Han var van att spela 4-1-4-1. Försvar i egen box. Kontringsspel. Och alltså... Man hade ju värvat honom, alltså en av grejerna var ju vem har tagit mest poäng med minst budget ungefär. Det var ju typ en och en har kommit tvåa i Superligan Danmark med Sønderjyske. Då är man ju liksom högvilt. Och han var ju otroligt duktig på det. Det är kanske det jobbar han gjort med Hamkam nu också. Alltså det de mjölkar ur det laget, det är ju liksom, det är ju fantastiskt. Men det är ju en viss typ av fotboll. Och sen då när man tycker från Hammarbys sida att oj, det här är inte tillräckligt underhållande. Då undrar man ju vad man har gjort för research liksom. Och han blev en identitetskris för honom liksom, upplevde jag på hösten. När det gick dåligt och liksom, de ville att han skulle spela annan fotboll. Och då kom jag fram till beslutet att, nej, men vi spelar, så att du ska spela fotboll som du känner att du kan.
som du kan stå för. För att spelarna läser igenom det här. Om jag sitter och säger så här, jag tycker vi ska göra så här, så går du upp och säger exakt mina ord till spelarna. Du är inte grundad i det. Jag tycker vi kör det du som, om jag då skulle komma med input i framförallt på offensiven, det blir helt fel. Mm. Och spelarna sitter så här, det här och det blir inte nervös om det här är liksom inte du. Nej. Och så säger så här, nej, nu kör vi liksom som du vill det göra. Det lyser igenom. Ja, för det hade gått mycket bättre då. Om han hade känt att han kunde köra på det sättet som han var, så i alla fall resultatet blir bättre. Mm. Det är jag övertygad om. Mm. Men det var liksom ingen som ville ha det så. Och så vi var helt överens om inför 2018 att nej, men nu skiter vi det. Nu kör vi som du är trygg i. Mm. Det är du som tränar det här laget. Och jag är här för att göra dig till den absolut bästa tränaren. Jag är inte här för att jag ska ta över Hammarbys A-lag liksom, och underminera dig. Utan jag ska vara där för dig. Och då måste vi ändra på det här. Du, och så kör vi det fullt ut. Men det blev inte riktigt så det här. Nej, det hade ju bara liksom, det var ju den där på, det var ju liksom knake ordentligt där liksom redan under från sommaren och framåt skulle jag säga egentligen. Så. Men det var absolut inte så. Ja, de frågade mig tidigt någon gång. Alltså Jakob var ganska skön, så han sa till mig så här, om du får frågan ska du ta det. Mm. Och så sa jag tror inte jag kommer få frågan. Däremot så var det så här, skulle du kunna tänka dig att? Nej, sa jag. Från Hammarby. Ja, de luskade liksom lite sådär. Så skulle jag säga nej, så jag, det tänker jag, det vill jag inte göra. Fair and square, men sen funkar det ju så att när man väl står där och får frågan så säger den som tackar nej till att träna Hammarby om man inte har varit. Men det var ganska sent för att alltså, ja, det var fortfarande så, jag har fått en fråga förut att det var liksom att jag vet inte varför. Jag fick frågan. Jag anade att de sa till mig så här, se till att du har klart träningarna för de tre närmaste veckorna. Typ det här var efter nyår. December, januari. Efter nyår. För jag tror han fick gå 3-4 januari. Yes. Något sånt där. Sen om varför vi valde att vänta så länge, om det var ekonomiska skäl, avtalet. Mm. Jag har ingen aning. Mm. Men då så sa de det. Och sen så skulle vi starta på måndagen. Och så ringde Henrik Kinnon, tror jag, ringde till mig på söndag kväll. Typ. Jag var hemma hos Pablo, kom ihåg. Som också var assistent. Yeah. Och så sa han mig, vi vill möta med dig imorgon eftermiddag. Efter träning. Så när jag kom ner och skulle starta upp, när journalisterna stod där som de alltid gör när han var och började träna, liksom, står det så här första dagen. Då hade jag inte fått liksom så där, nej. Det var inte klart då. Nej. Så när folk liksom höll på för att då var det inte klart. Men så fick jag frågan på eftermiddagen då. Och sen så var det presskonferens på onsdag. Kom upp på kvarnen. Det här berömda, när så ska du in där och fråga vem ska träna Hammarby, är det jag? Ja, vem ska träna Hammarby? Nej, men det är jag. Typ, det går bara gick han liksom. Så att det, då var det det. Så det gick han, alltså jag hade väl lite på känsla men ändå inte. Det är starkt ändå att gå in i Hammarby med de här förutsättningarna och liksom köra igång din filosofi. Som sen, enligt mig, är mycket av det vi ser, om vi säger att du hade ett arv i Brommapojkarna, så skulle jag nog vilja säga att det är mycket av det du gjorde i Hammarby som lever kvar i allra högsta grad, speciellt nu under Marti. Jag vet inte om du tycker jag är fel. Det ska inte jag sitta och recensera. Det är väl bara roligt om det är så. Mm. Om det är de bra bitarna som sitter kvar. Ja, jag tänkte, han är ju väldigt offensiv och det finns ju väldigt mycket likheter. Jag tänkte vi skulle komma in och visa. Men med speluppbyggnaden. Absolut. Det finns mycket som skiljer. Men det är också just det här positionsbyten. Att hitta relationer med varandra. Som jag skulle vilja säga, du i många stycken var först med i Sverige och verkligen nu när man tittar tillbaka på det, hur det ni sätter ni spelade och så var det ju du var verkligen tidigt ute och att och du fick jag tror att det är också det för att fortsätta det här som gör att det passar jäkligt bra med Marti. Han har till skillnad mot dig som kanske fick börja med att få både publik och spelare förstå vad Hammarby kommer att stå för. Att det inte bara handlar om, som du har sagt i intervjuer, att skjut så fort som möjligt. Utan vi behöver positionera oss också. Men vi kan väl... Men det första året där var det ju, du fick ett bra start. Kom fyra. 2018. Mm, vi fick en sämre avslutning. Eller det var ju... Det var...
Det var september där som ställde till det för oss 18. Inte för att vinna men för att ta en Europaplats. Mm. Vi, september där också? Ja, som i år ja. Ja, precis. Nej, men vi var ju, jag tror vi hade 9, jag tror när vi mötte, när ni var ju första lag som slog oss. Mm. Jag tror vi hade 9-2-1 på de 11 första, eller något sånt där. Det var otroligt, ni låg ju topp första, hur många omgångar låg ni i topp? 15-16 tror jag, där. Men sen så, alltså vi var ju, och grejen är det, alltså vi, det är om man kan titta på allsvenskan i år. Vi tog 58 poäng tror jag, kom 4 på målskillnaden eller så här. Inte dåligt. Det hade räckt långt i år alltså. Ja, verkligen. Fast det var ännu värre 19. Ja, det 60, 65 och kom 3. Ja. Så att, ja. Och vad kom ni 4 på 62? Alltså. Ja, ja, exakt. Det är helt sjukt alltså. Ja. Ja, det var lite skillnad. Då släppte ni in 16 mål då 2018. Det var inte så offensivt. Nej, verkligen inte. Men det går men det, ju... Det, fast det är ju liksom... Jag har alltid sagt det att... det ska jag säga, det blir lite så här, alltså det var jävligt, jag lärde mig jävligt mycket anfallsfotboll när vi skulle spela mot er. Nej, men just eftersom, alltså ni var ju så, det är väldigt få lag där man kan veta ungefär hur matchen ska se ut innan. Mm. Men det, alltså det, och då kan man säga vad man ser, det visste man när man mötte AIK, det enda laget typ man ska själv säga, det är typ när Barcelona var som bäst. Mm. Alla lag visste att de var så jävla bra, så spelar de kommer alltid få spela in sin grej. Men ni såg ju till att ni spelade in i en grej. Mm. Och då fick man liksom så här, även fast vi förlorade bägge det året mot er, så var det så här, jag lärde mig otroligt mycket så här, hur kan man göra? Strukturerat tycker jag bara, för att då kan man testa när man ändå vet hur ungefär det kommer se ut, sådär och sådär. Ligger det kvar lite grann, för jag, om inte jag, alltså det vart längre och längre bort ifrån bollsidan, det vart mer och mer diagonaler och attack i, från assistyta, bollsida till att du gick i bortre diagonaler och slog till där liksom, där på våran bortre mittback och där vi var sårbara för vi inte hade en mittfältare framför oss. Ja, och så började med att försöka skrina bort den innebacken på bollsida, alltså försöka ställa min forward på den yttre inneback för att den är en spelare som alltid kommer stöta. I första gången så spelar jag alltid min forward på den centrala spelaren. Mm. Det blir lätt så att du spelar så när du spelar med en forward. Men den spelaren kommer jag aldrig stöta ur. Han är den som hela tiden. Mm. Så att, dels det, alltså det kommer jag ihåg att jag började med. Ja, precis. Men du måste ju i princip ha tre spelare som hjälps åt där. Du har forwarden som låser mittbacken, den yttre mittbacken. Du har en mittfältare eller någon som lockar upp våran mittfältare, den yttre mittfältaren. Och så någon som slår så man kan passa in bakom den stötande mittfältaren. Så det bildas liksom ett hål så. Ja, så för den, jag kommer ihåg vi gjorde första gången där då vi vred lite grann. Så vi stod kvar med tre backar och så jag tror vi hade Neto som spelade på, när vi var typ på Friends. Så först handlade det om skapa en 3-mot-2 mot två forwards. Mm. Men ni var ganska tycker på tvära, så normalt sett när man gör så också, då kan man gå på andra sidan och det är för tungt. Men man visste att man skulle få ta upp bollen på den. Och sen hade vi liksom alltid, vi hade en grej att vi letade alltid för bra lägen. Mm. Och då var ni, då man hittade aldrig de där bra lägena. Men dels så då handlade det liksom om en 3-mot-2 där, och sen liksom att man låser först wingbacksen, man låser närmast in i backen, låser balansspelaren. Mm. Så att inte han kan flytta över. Och då kommer det komma en 3-mot-2 framför. Mm. Men man måste vara modig också. Mm. Och letar man för mycket, alltså först måste man vara nöjd med att man kommer utanför 8:an. Mm. Och där måste man ha mod. För den enda ytan som är obehaglig för er, den som är obehaglig för oss. Det blir ganska bekvämt att spela den yttre zonen. Mm. Och du letar för bra. Det vi gjorde sen på året efter, gjorde vi egentligen samma sak. Men vi sa just det, att vi skiter i dem bra. Vi ska bara skapa 4-7% chanser. Mm. Och sen bara spelar vi inne på diagonalen hela tiden. Det var den som var jobbigast. Och då fick vi liksom, och får spelarna acceptera det. Mm. Att vi liksom skulle ha sådana målchanser, det var jävligt jobbigt. Mm. Men det har ju det är det som, vem fan var det som gjorde det målet? Var det... Rodic då? Ja, Rodic bort till höger. Men egentligen då han fick börja spela, för vi kände att han hade lite, han var ju på bänken tidigare, men han hade liksom den förmågan. Dels var han ganska rapp. Mm. Och sen så har han den liksom djupled. Han var djupledspelare på andra sätt än de andra.
Men det är också för utvidgning, för det är nu sista året när jag tittar mer på liksom hur man faktiskt ska skapa mallar för att skapa målchanser från ytterzon eller från halfspace liksom. Så att spelarna har patterns för att skapa målchanser och gör det genom att gå på assistzon istället för att gå på mål. Jag pratar med Anton Saletros. Okej. Angående det här. Han har ingående berättat, nej då har han inte. Men tillräckligt för att förbereda en liten sådär, lite bilder. Okej, okay. Att han säger så här, och det är uteslutande offensiva bilder. Han säger så här att i uppspelsfasen så handlar det om att det är lite grann, vi kan gå igenom, jag ska läsa upp någonting som Per Boman har skrivit om dig också, som jag tror ligger kvar fortfarande. Det är dina ord. Okay. Jag läser upp dem för dig så att du vet vad du har för filosofi. Vi jobbar med att överbelasta motståndare så de hamnar i positioner där vi vill ha dem. Det känner du igen att det är dina ord. Det som Guardiola säger, vi passar inte bollen för sakens skull, utan vi vill ha folk på rätt platser, alltså motståndarna. Och självklart dina egna. Vi försöker spela en avancerad fotboll med det. Vi tar inte den enkla vägen. Vi försvarar oss högt trots att man kanske riskerar att släppa in fler mål. Och det sista här i den här artikeln som Per Boman skriver, att fotboll handlar om att skapa överlägen och skapa ytor. Mm. Det har jag tagit med mig, för att det är många som läser det där och kanske då inte kan sätta konkret vad är det för någonting då? Hur ser det ut i bilder? Och nu kör vi. Är ni med allihopa, kamera, gubbar och gänget? Titta på den här. Det här är ett klipp. Du känner igen matchen. Senaste matchen mot Vålringa. Ja. Och ni är normalt sett blått och vitt, men bortalag så ni är grönt. Ja. Så om man tittar på den här, bara titta på det här klippet. Det är en inspark, målvakten kommer med bollen, lägger upp den på rätt plats och spelar ut den till vänster. Mittback som driver fram bollen, passar nu till vänster ytterback till Joakim Soltvätt som jag faktiskt hade i Brann. Och sen så kommer ni upp via en misslyckad brytpass från deras in i straffområdet och ut på högersidan i straffområdet. Och så blir det ett inlägg och en nick. Innan vi fortsätter här så vill jag bara säga att vi ska släppa det här som en... Nissa kanske lyssnar på poddformat. Du var väldigt duktig nu, Rickard. Ja, det var faktiskt det att jag förklarade så att även de som lyssnar bara... Och vill man gå in och titta så finns det på YouTube om man vill titta på klipp. Ser du där också. Men, fortsätt. Precis. Vad tänker du på när du ser det här? Vad är Stefan Billborn i det här? Nej, men alltså, om du kör och stannar förrän vi spelar igång bollen så är det så här. Vålereng är ju ett klassiskt 4-3-3-lag. De spelar, det är liksom väldigt rigidt. Så. Det ser man, de har en balansspelare där. De spelar alltså med balansspelare, två innelöpare och tre på topp. Och då är det ju första, det enklaste sättet då, det är så jag försöker alltid att isolera motståndarnas första linje så mycket det går. Ja. Så att jag, och eftersom de markerar på mittfältet så betyder det att om jag bara flyttar upp min in i mittfältet tillräckligt högt så kommer deras mittfältet att gå upp. Det visst. Ser man, jag kan se, alltså för att man ser det redan från början hur dina spelare egentligen mittfältare... Vill inte. Jag så här. Förlåt Stefan. Ingen fara. Det här, man ser ju dem hur de i princip bara vänder. Det är inget syfte att de vet om att de ska upp här. Ja. Så de springer rätt upp. Och grejen är att många norska lag, de är så pass modiga så de vågar spela framför. Så då är det liksom att stopp. Så det är det. Vi slår de tre. Nu, Vålerenga är så här att då, om du möter ett lag som spelar med tre forwards, då vet vi att de har en forward centralt. Egentligen är det bara det som räknas. Men det som är då spelar vi med våran fyrbackslinje mot dem. Och sen så ser vi, kan vi flytta på deras ytterforwards om vi flyttar upp, stopp, flytta upp våra innerback. Nu tycker jag att vår ytterback ligger för långt ner här. Och jag ska säga det för grunden också är att vi alltid i den bästa världen räknar med att vi är en man mer. Mm.
Och varför gör vi det? Jo, för vi räknar med att de är en man mer i sista linjen. De flesta lag gör ju så idag. Men inte i Norge. Då är det jättevanligt att de vågar stå 3-3. Okej, i Sverige är det väldigt vanligt. Är alltid så. 3-4 och sen 4-3 där ja. Uppe. Men då, är det oftast två, då finns det två ställen här att skapa numerärt överläge. Om de spelar brett, som det vanligaste mot Vålerenga är inte den här utbollen. Det här, det, om de spelar smalt, då blir det 2-1. Utmana ytterbacken, släppa ut den på, eller innerbacken, eller yttern, släpp ut den på ytterbacken. 2-1. Normalt sett mot dem så är det lättare att ta bort frambollen centralt. Då måste man då, det handlar samma sak, 2-1, ta frambollen centralt. Och i anfallsspel är det egentligen inte svårare än så. Att det handlar om att ta en spelare bakifrån, flytta fram, skapa 2-1. Ta en spelare bakifrån, flytta fram. Alltså det som är oerhört spännande för oss som sitter och tittar på det här. Så är det ju fippelfinger här. Här traditionellt, bara man ser det här så skulle det vara att de ska sparka långt. Nej, du skapar alltså en jättestor yta. Och det Anton Saletro säger till mig, det är att Stefan, han pratar om numerära överlägen, precis som vi såg i den här artikeln. Men han säger så här, hellre 2-1 än 3-2. Och hellre 3-2 än 4-3. Vad menar du med det? Därför det blir lättare att isolera 2-1 ju färre spelare det är. Ja. Och det, alltså det är... så är det bara. Men spelare, oftast mittfältare, känner en jävla trygghet i att oj, nu börjar det osa katten ner. Nu vill jag möta och hjälpa till. Men exakt. Då sabbar man istället. För då hamnar det lätt att spela 7-8. Eller 8-7 istället för 3-2. Eller så 2-1. Tibbling här då, som spelar vänster central mittfältare som vi ser på mittplanen. Där. Gör han rätt här för att skapa ytan där? Eller? Alltså hans uppgift är att om vi tar fram bollen centralt, i det här fallet centralt, då ska han kunna ta emot bollen utanför deras innelöpare. Så att om vi ser att han att ta fram bollen attraherar honom, då ska han kunna ta bollen där. Yes. Om han tar bollen på utsidan, då ska han kunna jobba på diagonalen om det behövs. Men på ett sätt så gör ju han isolerar ju 2-1 lägen med mittbacken som driver upp bollen och vänster ytterback genom att faktiskt ta en centrerad position när han utmanar utåt. Ja. Jag tror att han ser här att han kommer släppa på utsidan. Så att han vill att se till att de komprimerar på mitten så det blir en större yta på kanten. Så det där är bra gjort? Ja, det är bra gjort. Ja. Det är bra gjort. Och det är bra tålamod här uppe och hålla upp också. Det finns också en tendens till ibland att man vill ha bollen på fötterna där. Att han börjar söka sig ner i banan först. Ja, alltså det är någonting som jag börjar med. Alltså yttrarna är kanske det viktigaste för att få formen på laget och hänga upp laget på. Så att det är sådana där när man har sådana riktigt bra yttrar som är lite konstnärssjälar så brukar man få jobba ganska mycket med dem för att de ska vara laglojala innan de liksom, man spelar in dem i spelet. Bollkära vill söka sig närmare boll. Ja, men det vi gör också, det låter som vi är rigida här, men jag kan säga att vi anpassar våran, alltså det här är våra startpositioner, resetpositioner. Och vi kan göra olika varje match beroende på hur vi vill spela in de spelarna vi har och så. Det kan vara ibland, de spelar traditionellt 4-3-3, så nu är det här våra ytterforwards. Men det skulle lika bra kunna vara så att med den här matchen så tar jag ner säger Saletros här och skickar upp ytterbacken hela vägen och tar in med inventera om jag tror att det blir bättre startpositioner. Så den flexibiliteten är den jag har för mig att du pratade redan om det i Hammarby att spelarna är ganska vana med den här flexibiliteten så att när du ändrade till ett 3-5-2 när du behövde göra det så var det inget större problem för de är vana med att ta sådana instruktioner. Ja, det blir nästan lite enklare för dem för du är lite mer raka korridorer. Ja. Men det är också ibland liksom hur vi vill ställa, ibland så vill man ju ta ner, ibland vill man ju till och med, jag gillar normalt sett inte ha en sån här ankare i speluppbyggnaden, men det kan ibland vara om man vet att motståndaren komprimerar ändå mer då, om du sitter ner ett ankare, då väljer du att ta ner ett ankare. Ja. Och det kan till exempel, ibland kan det vara att jag tar ner 10 den här vägen. Mm. Lite sådär, så det finns lite olika man får.
Ja, det är bra. Man märker ju på att det här trots allt är någonting som har funnits med. Här är ett bra exempel på 2-1. Och också återigen det här att det är inte så himla mycket folk här. Nej. Pratar du om det här även i Hammarby? Ja, isolera först linjen. Ja. Ja, väldigt mycket. Och vad är fördelen med det här då egentligen? Att det är, för först och främst att det blir en tydligare att slå den första linjen. Vi pratar mycket om break the line. Ja. Alltså att man måste ha mod och våga ta fram bollen. Om du alltså är det någonting som Bodø Glimt är fantastiska på, så det är liksom att break the line. Mm. Alltså alla deras spelare kan springa med bollen. Ja. Och det blir tydligare då en 3-2 eller en 2-1. Oftast är det en 3-2 eller en 4-3. Mm. Det blir tydligare än att det är en 6-5. Mm. Och jag, alltså, det oftast är lättast då är att, och dessutom också så finns det, när du tar fram bollen, nästa 2-1 station, det är lättare att kunna jobba från blindsida då. Mm. Alltså när de är tvungna att stöta ut lite längre. Centralt. Och då kan det oftast bli så att det kan vara lite lättare, framförallt att behålla farten in över halva plan, om det är så. För här får vi ju ett bra exempel på det. För jag tror att det är deras sexa som får gå ut hela vägen ut på ytterback här, va? Den spelar. Ja, precis. Och då har du fått isär dem. Ja. Är det ett arbetssätt ni har för att break the line? När ni har gjort den, är ni klara där då med det arbetssättet? Nej, men alltså sen, ja, det skulle jag säga att jag har inte så mycket spel på mitt plan. Utan det är ofta så här. Och sen så jobbar vi... Vi jobbar med resetpositioner på egen planhalva, alltså spela upp bakifrån. Men sen också resetpositioner på sista tredjedelen. Och där har jag blivit mycket, mycket bättre än vad jag var förut. Alltså, när man får med dem lågt så vill jag också ha det här passa bollen som man kommer ut i positioner. Mm. Och sen så jobbar jag med rotationer. Egentligen devla in olika spelare i olika ytor beroende på lite vad de har för kvaliteter. Hur många brett? Nej, alltså en. Mm. Alltså min idé egentligen på hela grejen är att när man är på motståndsplan här, va, då har man bara en spelare. Jag har de här, man kan olika sätt, men jag har de här brett, halfspace centralt. Mm. Det är fem. Och jag vill bara ha en spelare så tidigt som möjligt. Du vill ha en tidigt brett och... Alltså i början så har man alltid två brett. Ja, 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 ja. Men jag vill ha så tidigt som möjligt när man kommer in motstånd, bara en spelare här. Och två spelare. Så jag pratar om brett eller wide, säger vi. Mm. Hög inre korridor, låg inre korridor. Mm. Och på de tre positionerna har jag ofta fri rotation. Och det är också assistytor på ett sätt. Det är assistytor. Ja. Så normalt sett då, vi har 4-2-3-1, 4-3-3, så har jag rotation på... Jag skiter egentligen i vem det är som spelar brett, högt, inre, högt. Mm. Eller inre korridor högt, inre korridor låg. Bara de bemannas. Två spelare, en. Och sen har de fri rotation där. Ja. Och sen finns det en massa andra parametrar då. Men då, och sen kan det vara så, har du en viss typ av spelare så kanske du är, inte vill ha honom. Nej. Du kanske vill ha honom på två ställen, men inte på det. Mm. Så blir det alltid att jag spelar med en... vi har så återgångspositioner. Defensiven har jag egentligen bara, då skulle det vara ett kryss. Motståndsplan här, va? Och det har jag jobbat med så här med matematikprofessor i Hammarby. Det är ju samtidigt med pitch control. Alltså har du ett kryss. På vilket? En kryss så, inte ja, så, alltså, du inte har ett kors alltså. En, två, en i mitten, en, två. När du tappar bollen. Så kan du oftast ta pitch control centralt. Så även om då spelar de ut bollen brett. Ah. Och då kan du oftast försvara dig mot omställningar. Och så har du bra återgångspositioner. Så egentligen skulle jag säga att om vi möter säg att vi möter Vålrenga, då spelar de 4-5-1. Mm. Det är vidrigt att spela mot, ska jag säga. Mm. Men då spelar mot 4-5-1 lågt eller 5-4-1 lågt, då vill jag egentligen spela 2-2-6 i anfallsspelet. Mm. Och om vi spelar mot ett 5-3-2-lag, då vill jag spela 2-3-5. Mm. Och då är det med fri rotation på... För att låsa egentligen mittbackarna då? För att låsa, få struktur på laget. Och sen då i det fallet då så har rotation. Då skulle jag säga att nian och sexan och innebacken är de som inte roterar. Alla andra roterar. Just. Precis. Och då har du egentligen låsning indirekt på alla tre mittbackar. Ja, minst när jag är säker på att motståndaren, jag håller nere 4 eller 5 man i sista linjen. Ja. Och jag låser den centrala. Mm. Och sen i vissa lag är ju mer fördelaktigt lint om man vill ha en spelare som låser sexan också.
om de bara spelar med tre, så oftast, om man låser sexan så blir de oftast, då blir de ännu mer straffade för att de inte kan flytta över. Just. Men det beror lite på vad de har för karaktäristika och så här. Ja. Spännande som fan. Vi fortsätter. Det batteriet börjar ta slut på kameran. Vi fortsätter. Samma princip tar igenom även lite klippar med hög press. De går här Häcken. Den här matchen var helt fantastisk tycker jag. När man tittar på den, ni vinner med 4-1. Sista matchen. Pausa där. Jag bara ställa en fråga. Bojanic här tror jag det är, va? Där. Han var det just att inte få ner för mycket folk. Han vill ju gärna gå ner här. Jeppe Andersen tror jag ligger här också sexa. Var det jobbigt att få, det ser nästan ut som Bojanic är på väg ner och vill hjälpa till, det du pratade om lite tidigare. Fick du jobba mycket mer om att ligga kvar i de här positionerna, att inte gå ner och börja bemanna, att hjälpa till, eller jag tror det är Jeppe Andersen där, va? Ja. Ja, det kan vara lite olika sätt, alltså grejen är det att de, alltså, om de, det är snarare så här, om de går ner, alltså vad gör de då? Du pratar om Bojanic och Andersen. Ja, till exempel om vi hade med Jurjus spela forward också. Han har också tendens att komma verkligen, ner. Verkligen. Och då får man liksom bara säga, okej, vad gör du så? Då säger du, det är alltid okej, men om du kommer ner och du tar bollen nedanför, alltså i egentligen mittfältslinjen, då måste du vända på spelet långt. Mm. Alltså, därför att då får du känna på bollen. De kommer inte kunna få en presstrigger hela vägen ut. Och du kan till och med bli positivt för att du hamnar på blindsida om du är tillräckligt högt upp. Om du väljer att anpassa den kanten. Mm. Men du får absolut inte spela tillbaka bollen på den sidan det är. Och du får absolut inte ha någon sån här idé om att vi ska skapa någon målchans på den sidan. Då, för det är bara att glömma. Liksom. Ja. Då har du gått ner för att känna på bollen. Då tar du bollen i sidled och så vänder du spelet. För att du tappar honom sen som en numerär när du ska gå in mot målet. Ja, och det blir oförutsägbart också liksom, spelet. Ja. Ja. Och spelar man en passning tillbaka då i samma yta så är det ju ofta en trigger för motståndaren att, att kliva på. Ja. Mm. Alltså från de här då när ni ligger ganska lågt, även som du säger, du sa det att det är okej att dra iväg bollen om det skiter sig. Vilket också Anton Saletros gav uttryck för. Att det inte är så att vi inte får. Nej. Utan är beslutet rätt att dra en riktigt lång boll så gör vi det. Det som är fördelen när ni inte går ner heller är ju det här som är... När man ser Hammarby 2019 så är ni brutala i den här fasen. Det är en sån otrolig kraft och så mycket... attack i kynnet, det är attack på många spelare. Det är inte konstigt att ni det här året faktiskt gör flest mål. Ni har rekordet på 16 lag, är det inte så? Ja, 75 mål tror jag. 75 mål, det är helt jäkla sjukt alltså. Och titta på lite fler, det här är jämförelsevis då, man kan göra på olika sätt. Det här är när jag var tränare i Norrköping, när vi gick man-man. Det här är ju skillnaden, ganska tydlig skillnad mot din filosofi som ändå är detsamma, att ni som lag egentligen inte vill att målvakten ska sparka upp bollen utan ni vill spela med kontroll nerifrån, men skillnaden är att nu är det lite missvisande, men det är ju extremt många spelare som redan från början är djupt nere i Sirius för att spela bort den första pressen. Och det är det som jag tycker är spännande med dig, att du har jäkligt få spelare med samma idé. För att sen då skillnaden, när du väl spelar dig ur de här situationerna, likadant igen, skapat en jättestor yta här för att ni har tryckt, ni kommer inte ner här. Och sen när ni väl är ute härifrån så är det ju, det är alltså återigen på när ni väl ska slå. Om man ser här när Bojanic har bollen. Så det är säkert så att du har nian där i Jurjic. Och så har du tre spelare centralt som ligger i nästan 3-10 positioner. En spelare på vardera sida, till och med två med ytterback som också kommer in. Inte går ut brett och skapar något till höger längst bort där. Men det här är ju ett sånt sjukt starkt... Återigen, att det... Det är inte konstigt att dina lag gör mycket mål och sen så den här återerövringen och köra vidare.
Ja, här ser man återigen då skillnaden mot hur ni har skapat en stor yta framför backlinjen där mittfältarna, där man upplever det som i alla fall Bojanić i det här läget har tryckt upp istället för att komma ner. Som har skapat en stor yta och framförallt att det finns mycket spelare högt upp. I det här klippet så kommer ni egentligen in i en yta som heter spelyta 1 framför motståndarnas mittfältare. Och där man känner att ni liksom jobbar med att verkligen positionera er. Och återigen, inte som Guardiola sa, med någon passning mer än nödvändigt för att ni ska positionera er. Men ändå tillräckligt många på något sätt. Och om man ser här på bland annat Dennis Widgren. Vad tar han för löpning in? Jo, han tar in den centrala för du inte vill ha honom ute. Brett för att där har du befolkat redan. Så att det känns som att ni intar ganska snabbt era positioner. Jag tror att man skulle kunna generellt sett säga nu, det här är en snabb anfall. Men du har ju brett, du har högt inne i korridor och lågt inne i korridor. Då centralt, du har lågt inne i korridor och högt inne i korridor och du har brett. I den bästa världen så skulle han ha varit här. Ja. Och det gör ju också dels att ju mer spelare du får in i mitten, om du då mot tappa bollen bakom motståndarens mittfält, så är det enormt mycket spelare kring bollen. Ja. Så det gör inte så mycket. Nej. Antingen så får du in bollen och det blir livsfarligt därför du kan liksom hota in bakom den andra med kontroll. Tappar du bollen så har du 6 spelare centralt som bara kan gå på bollen. Mm. Och då handlar det mer om liksom i beteende. Sen finns det är ju också så att det är också en konstigt, men det är ju så att om du backar har ju en förmåga att känna sig mer exponerade i en 4-mot-3 situation än i en 7-mot-6 position, vilket absolut är helt sjukt. Mm. Fast egentligen så är det en falsk också falskt. Mm. Men så det är ytorna som gör det. Ja, mm. men de är ju... Och paradoxalt nog så är ju faktiskt det också du vill ha. Du vill ha ytor och numerära överlägen. Ja. Så du ser det ändå som ett positivt... Ja, jag tycker det är positivt. Men jag menar, de är oftast också där. Oj, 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 oj. Istället för att men det är mycket lättare för mig nu att läsa vart 2-mot-1 stationen dyker upp någonstans. Än om vi är fler. Ja. Det handlar liksom om... Alltså 2-mot-1 stationer också handlar ju också oftast mycket om hur man väljer att se på den ytan man väljer att spela i. Alltså om ponera att vi spelar upp bollen på... ponera att bollen hade varit här istället. Mm. Eller säg så här då. Om jag skulle kunna säga så här nu. Okej, hur många spelare är vi på höger sida nu? Då skulle jag säga att vi är 4-mot-2. Därför att egentligen... Och så länge, eller egentligen skulle jag säga nästan 4-mot-1. För att om han spelar på den sidan om honom. Mm. Och vi hade dragit en linje här och spelat ett possession-spel. Då är inte ens hans med i den ekvationen. Så vi spelar ut på den här, då är det 3-mot-1. Mm. Men spelare har ofta, då skjuter de över fast han ligger innanför den tänkta linjen. Så då väljer de att visualisera det som att vi är många fler än vad vi är. Liksom. Och men det är främst i de här lite breda, alltså de här korridorerna, lite diagonala korridorerna som du gärna söker in för assist och den sista attacken liksom. Alltså om vi tar positioneringen då så lite beroende på hur de är, men alltså en brett, en högt inre, en lågt inre och sen samma som bägge sidorna. Och sen beroende på hur motståndarna är, alltså de sämsta lägena, får du ta väl, mina lag till exempel, om vi får ta alldeles för mycket assist från brett, då är vi ofta svaga för vi är oftast ganska små spelare. Det fick ni göra i slutet mot... mot Vålerenga, men inte i början. Nej, det stämmer. Han justerade det där, va? Ja, de blev lite annorlunda pressigt. Så tycker jag att vi blev lite osäkra. Och vi ledde med 2-0 så slutade vi spela för att skapa målchans. Mm. Vi spelade för att hålla i bollen. Mm. Och så gjorde de 2-1 så blev vi darriga. Liksom. Mm. Jag tror att vi fortsatte momentum där och vi liksom bara dragit ifrån. Ja. Men då har vi liksom också här att då vill vi helst spela sist här mot den ytan utanför stolpen. Mellan ytterback och innerback i princip. Ja, och då finns det en princip till som också. Vi vill alltid ha en löpning mellan ytterback och innerback. Eller mellan wingback och innerback. Alltid tomt. Så varenda gång bollen går ut i ytterzon. Ja. När bollen går ut i ytterzon eller när bollen går in i inre korridor. Alltid en löpning. Ja.
Och det, för det är lite grann som basketens område i att den ska inte befolkas förrän du ska attackera. Ja, ingen. Och då kan man säga att vi har en massa sådana där principer och massa patterns då. Och så mot riktigt, det lättaste, det är nästan alltid att den som spelar bollen in eller ut är den som tar löpningen. För det blir också en blindlöpning då. För nästan alla spelare följer efter blicken innan löpningen kommer. Och det är så korta avstånd så då hinner man oftast få den. Alltså jag tror att vi har fan ett sånt klipp alltså, som jag vill... ska se om ni... Du har några... Om du, jag vet inte, har du med målen från bollen i matchen? Ja. Jag ska, då är det tomma löp som går först innan målen kommer. Då har du den, han har missat öppet mål. Kolla den här först. Jag kommer. Jag har den. Jag tror jag har dem. Men här har du ju en sån här just... Du pratar om att den här ytan mellan ytterback och inneback i det här läget som skapas här. Ja. Om man ser... Där kommer den löpningen. Men han tar inte ut den för att han är lite för... Han ser att passet kommer. Men han är på väg in i den. Ja, han är på väg att dra den tomt. Det är sant. Alltså det handlar också om att eftersom vi inte vill ta assisten helst från den breda zonen. Så om vi spelar ut i den breda zonen och den löpningen kommer. Så kommer, antingen kan du spela in den bakom då för en cutback. Ja. Eller så räcker att han bara får tyngden på det benet. Så just. Kan du gå tillbaks in i inre korridoren och komma in framför. Ja. Och kommer in framför i hög inre korridor, även om det är framför, så har du... Då har du alternativet att ta in bollen och skjuta. Du har alternativbollet att gå för att spela, sticka. Mm. Du har alternativet för det långa, överlånga inlägget som vi jobbar jättemycket med. Det här. Yes. Vi jobbar jättemycket. Är det tillbakaspel från ytter till en korridor så vill vi gärna spela bollen på ett. Mm. Och så vi har sådana patterns där spelarna egentligen får göra. Och det är olika spelare som gör hela tiden för att de ska fylla de här ytorna där. Och, yes. Och om du tittar, han tar exakt samma löpning tomt innan, om du backar när bollen är på kanten. Om du tittar på Tobias Heinz här, så kommer han ta den löpningen tomt en gång först. Jag tror att det är där, den kommer här. Där. Så kom inte den, då kom inte bollen. Men han är ju exakt i rätt... Ja, och nu när bollen går tillbaka igen så tar han exakt samma löpning och då missar han. Då kommer han där igen. Exakt. Men han fortsätter ta den? Ja. Och sen kommer den här som är så vacker. Men då går det inte den. Då kommer ju de upp. Löpningen, kommer den. De har lärt sig den. Du har löpningen där. Du hade löpningen. Du såg att han tog exakt, den löpningen också. Exakt. Men, och det är han som gör mål här. Ja. Det är till och med, han kommer ju på blindsida sen. Ja. Det är till och med två som är beredda att ta den. Precis. Så den är fri, den ytan som du säger. Precis. Det kommer två löpningar in däremellan, ja. Där kommer den. Och sen så... Kommer den där passningen in? Ja, det är ett fint mål. Och just också att det blir på andra situationen. De kan få cred. De gjorde inte cred. De gjorde det inte bara för att bollen kom in. Utan det är faktiskt två som attackerar den ytan. Redan i första läget. Jag tror att alltså, ratio till Champions League för en forward. Vi tror att så här, klassisk nummer 9 är 7 löpningar för att få bollen en gång. Alltså det är 7 aktioner. För att få bollen en gång. Så du måste jobba i högsta linjen med det ratiot, 7-1. Om du inte är beredd att springa tomt 6 gånger, då kommer du inte kunna spela på elitnivå. Det är jävligt intressant statistik. För den som börjar vifta efter 2. Ja. Vi kan hålla på hur länge som helst. Bara ett sista klipp som vi känner någonstans är typiskt dig. Det här har gått in i anfall. Har du ett kryss här? Då måste jag se hela laget. Men alltså det viktigaste är egentligen att vi har krysset är när vi har bollen. Ah. Mm. Så att och då får man liksom då, så när vi har bollen, om vi säger att vi har den här 2-2-6 eller 2-3-5, då ska vi ha ett kryss när vi har bollen, så vi har återgångsposition, vi har pitch control centralt. Jag är med. Det är bra. Det hade ni inte där för att det var ett inlägg som kanske inte var. Men vinner tillbaka bollen hur som helst, som är en stor del utav din idé trots allt. Träna mycket på det. Och bemannar ett anfallsspel på så sätt att ni får många spelare att jobba med direkt återerövring. Är ett anfallsspel bygger på direkt återerövring också? Ja, alltså det är ju...
Alltså man är ju naiv om man tror man ska kunna spela liksom, alltså bara på, mot ett organiserat försvar hela tiden. Mm. Och då, alltså mina på det, framförallt mot de bästa lagen så är ju alltså, då är försvarsspel anfallsspel. Mm. Och det är också det när vi pratar om det här brett, högt, högt in i korridor, lågt in i korridor, krysset. Är ju det att vi får in så många spelare centralt in i banan. Så att egentligen handlar det om att när vi riskar bollen. Så att, att så många i laget är med på att nu riskar vi bollen. Mm. Ja, det är okej. Okay. Så att vi är inställda på att om det inte här lyckas nu. När vi kommer få en jättebra målfast in bakom deras sista linje. Så kommer vi att vara tvungna att jobba med återövring. Och där jobbar jättemycket med beteendet. Alltså vi har fyra man som ska gå på bollen helst. Och den som går först ska helst gå så aggressivt så att han springer förbi. För det viktigaste är inte att vinna bollen där. Det är att bara tvinga fram en aktion. Så huvudet åker ner på den som har tagit bollen. Och det gör ju inget heller om man... Alltså i första aktionen defensivt så har man ju oftast chans att gå riktigt hårt. Ja. Och också på grund av, ja, på grund av domaren. Om du går hårt i andra, att han har kommit bort ifrån första och du tar, går hårt i nästa, då är det gult kort. Mm. Och skapa, men det handlar om att skapa ett ryggmärgsbeteende hos spelarna, att man inte ger dem den där sekunden utan att initialt vara förberedd på att det kommer en sån situation. Det är helt intressant. Redan när inlägget går egentligen så positionerar vi oss, mindset och att kunna gå in i den direkta återövningen. Att... Men det är inte så att de tänker på kanske just att nu ska vi ha def i off, utan du sätter ut dem i sådana positioner så det kommer automatiskt. Ja, alltså det är därför jag vill att taktiskt flytta spelare. Så jag pratar egentligen inte, jag har bara sett positioner. Ja. Och sen så flyttar vi. Och alltså en sak också som jag tror är det är liksom, när jag tar ett nytt lag, då börjar jag liksom med att försvarsspelet det börjar jag med högst upp och anfallsspelet börjar längst bak. Mm. Jag börjar inte drilla någon form av backlinje först, utan de är liksom lämnade åt sitt öde på försäsongen. Liksom, ni får försvara hur fan ni vill. Mm. Och så jobbar vi bara med försvarsspel högst upp. Och anfallsspelet är tvärtom. Du börjar längst bak och jobbar med anfallsspelet där. Och sen så börjar vi med, alltså längst bak, försvarsspelarna börjar med anfallsspel. Forwardspel med försvarsspel skulle man kunna säga. Mm. Och sen jobbar jag mycket med beteenden. Alltså att i olika övningar jobbar med det här. Det är egentligen en paradox om jag får säga det. För normalt sett så börjar man ju där försvarsspel närmast mål, eget mål. Ja. Och anfallsspel närmast motståndarnas mål. För det är där målen görs. Precis. Spännande. Men jag försöker alltså med mina lag. Alltså dels så försöker jag spela väldigt mycket på träningarna. Spela. Olika former. Och så försöker jag skapa liksom incitament i de olika spelen. Mm. Och inte nödvändigtvis med mål och så. Utan det är på där man liksom... Man jobbar med beteenden. Mm. Så dels har vi den här positioneringen då. Så här, men dels till exempel när vi pratar om direkt återröring. Så vi jobbar väldigt mycket med att... Till exempel att... man har ett numerärt överläge när man har bollen och sen behåller man det numerära överläget när man tappar bollen. Första fem sekunderna eller alternativt fyra passningar eller något sånt där. Vi gör till exempel att vi till exempel också gör så att vi spelar mycket att vinner du bollen på egen, om vi pratar kopplbart direkt överröring, alltså dela in bollplanen i fyra zoner, så vinner man bollen som defensivt lag på, så får man bara spela i en halva i fem sekunder eller fem passningar. Mm. Vilket gör också att du går då. Så då får jag ändå inte slå den långa. Och då du provocerar går. De andra. Ja, du provocerar. Så man får fram de här beteenden egentligen utan att spelarna tänker på det. Ja. Kanske får chansen att lyckas också. Alltså att man skapar en... Ja, precis. Precis. Och utan att, precis, att man tränar in beteendet utan någon större risk. Mm. Så. Och anfallsspel och så rotationer sånt är mer liksom så här typ att då du kan egentligen jobba i alla spel med om du har vanliga possessionspel liksom så här att du den längst ifrån bollen ansvarar alltid för bredden oavsett position i vanliga fall så hallå där ut och sen hur alltså så man kan jobba med mycket sånt här i du designar spel med tanke. Liksom. Men sen tror jag också det viktigaste är också kanske allra viktigast. Man hela tiden resonerar utifrån att man faktiskt ska lyckas med det man företar sig. Mm. Och inte pratar så jävla mycket om hängslen, livren, vad händer om och sådär. I den delen. Sen har ju jag, alltså min, vi läcker som ett såll ibland. Och ibland är det också väldigt då skört kan jag känna ibland på matcherna. Att självförtroendet
präglar väldigt mycket. Du har ju sett Vålringa-matcherna där, där man helt plötsligt då tror att man fortsätter bara så är det 6-0. Mm. Alltså liksom spelar man sig själv in i skiten. Så blev det. Ja, på någon fast situation. Ja, och man klarar liksom inte av att helt plötsligt börjar man tvivla. Mm. Och man har egentligen sått det tvivlet själv istället för att oj då, går det så här bra? Fortsätt bara mal. Slå dem med 8-0. Men ni kanske är mer sårbara och sköra för sånt i och med att ni är ett spelförande och vill vara spelförande än ett lag som kanske bara lägger och inte riskar. Ja. Och då märks inte, en dålig boll märks inte för den gick till inkast och det gör ingenting. Eller att man blir lite bekväm och börjar fundera. Mm. Istället för att spela för målchans och var liksom... Som du säger, spela passningarna, kom i position, flytta på motståndaren, vad dyker upp, målchans, återövring, spela passningarna. Inte, helt plötsligt, vi börjar ju spela bollen för att hålla i bollen. Mm. Vi ger ju bollen några gånger till dem efter det, bara så här, helt bara för att vi fan inte har något tempo. Helt plötsligt är vi inte 2-3, 2-1, utan vi är 4-1. Vi vågar inte flytta fram tillräckligt mycket spelare framför bollen fast de inte ens pressar. Nej. Vilket gör att det blir helt plötsligt får de en presstrigger för att det finns inga alternativ framåt. Och, nej, så där var jag helt arg i halvtid och eftermatch. Det är ofta. Men bevisligen... Men ja, så imponerande i många ja, stycken. Det är, och det här med målen, som, med det offensiva, att det kan kosta lite bakåt. Men som sagt, 2019 räckte det med Hammarby, så räckte det faktiskt till Lilla Silver. Och det var en poäng från guld. Mm, det var surt. Det är ju runt fortfarande, men 75 mål den säsongen, så att bevisligen så var det ju positivt, även om det inte räckte guld den gången. Jag tror så här att jag träffade en jag skulle köpa färg i Strängnäs och sen så kom jag fram till disken där och så står det en tatuerad kille i 35-årsåldern, 40 kanske, där det står just idag är jag stark på underarmen så här. Och han kände igen mig för det är jag, min historia. Och sen så började vi snacka där och han var ju djupt troende, alltså Hammarby supporter. Och han sa det att Stefan Billborn för mig är vad 82-laget var och är för min pappa. Så du har satt väldigt djupa avtryck i Hammarby där ute, det kan jag säga. Det är fint. Mm. Och få ta ett guld 2021 i kuppen, Hammarbys andra titel, är ju mäktigt att ha på sitt CV. Ja, det var synd att vi inte fick fira det bättre med supportrarna. Det fick vi på medis, men det var synd att vi inte fick vara på arena. Ja, förstår. Det hade varit... Man står kanske inte arenan hade stått kvar. Det finns en risk för det. Ja. Nej, det är ju, så det är fantastiskt avtryck i Hammarby. Men det fick avslutas abrupt. Mm. Hur var det med Jesper Jansson och hur sköttes det? Jag har ju fått höra av Rickard att du har fått sparken via länk och grejer. Liksom, sköttes det på? Hur sköts det? Jag vet inte. Jag vet inte om det kan skötas snyggt. Alltså, jag vet faktiskt inte. Det kändes som att det var på gång innan. Det spelade ingen roll hur det liksom hade gått. Man hade bestämt sig på något sätt, tror jag. Alltså, det är spännande det där, alltså, för om jag får komma in där. För jag fick ju kicken från Hammarby från AIK 2008. Och jag fick läsa i augusti utav Mattias Lyr, som hade bra ingångar i AIK då, att Norling kommer få sparken efter säsongen. Så att det är ju ett speciellt yrke vi har, alltså det här med att fortsätta hålla fokus och hantera dina uppgifter. Och det kan man ju inte göra bättre än att vinna ett cupguld i sådana sammanhang där du kanske dagen före får läsa att du får sparken oavsett. Ja. Och gå in och leverera på det sättet. Jag tror det är grejen att jag väljer att se på det som en lycklig tid. Alltså jag fick vara med väldigt mycket fint. Det finns massa saker jag skulle kunna säga. Liksom, och så här var det och så här och allting under en längre period. Men det finns liksom ingen anledning. Jag, ni gynnar ingen. Och jag gillar klubben liksom. Jag ska i klubben, så att varför ska jag för liksom mitt ego gå ut och liksom säga så här var det. Liksom, det är väl med alla sådana liksom, att det kunde säkert ha skötts snyggare. Så där. Jag tror att det ska vara där. Det var en lång process som hade sina orsaker.
att det blev som det blev, såklart. Och i slutändan så hade man sett till att vinna ännu mer matcher, så hade man ryckt till. Sen så då kan man förlänga processen lite om inte annat. Ja, visst är det så. Nej, det är de förutsättningarna vi lever med, och det är klart att det är en speciell bransch. Det är inte som i näringslivet där, om det skulle vara så att det skedde i näringslivet, det är vi, så skulle det vara på ett helt annat sätt. Så att man är med en lek som man får tåla, så är det punkt. Och börjar man att gnälla i efterhand så kan det te sig ganska trist. Ja, jag tror det finns mycket som är positivt också, tycker jag, liksom, om man kommer med. Kanske mer egentligen både på tränare och spelare, att det är den branschen som kan vara absolut mest orättvisa. Mm. Därför det är så små marginaler där du då inte alltid ens är herre över ditt eget. Du kan ha en spelare ett år som räddar ett jobb, och sen en spelare ett år som egentligen sänker ditt jobb. Men det är också det mest rättvisa, därför att om du bara är idog över tid som både tränare och... Alltså jag har inte ens haft en ambition att bli elittränare, och liksom jag har hållit på så länge, så till slut liksom sparkade liksom på systemet på något sätt upp mig. Och det kan man faktiskt vara tacksam över. Och det är samma sak som spelare, det hävdar jag. Alla de här som liksom säger att jag fick inte chansen, så här, det är bara skitsnack. Utan du får chansen om du orkar över tid. Du kan komma upp i ett A-lag, och sen spelar landslagsspelaren högrytt och blir en position, och du får aldrig, han är för bra, och du är Sveriges bästa 19-åring. Men om du jobbar, då kommer någon annan ta dig, eller så kommer du sluta honom, eller så kommer han försvinna för att han är för bra och så vidare. Det där, och det är rättvist. Det är så mycket scouter idag, det är så mycket dataanalys. Det är så, om du är bäst i Sverige på gitarr och står i en replokal i Brandbergen, och du kan vara det, men dina låtar är för dåliga, så är det okänt. Du kan vara Sveriges bästa säkert bilrekonditionerare, men liksom, du får ändå bara, det är slut, vem vet om det? Liksom. Mm. Det är otroligt rättvist, men också otroligt orättvist. Otroligt intressant. Jag har en anekdot där, precis om det där. Det var Martin Filander som vi träffade. Han ringde hem till sin pappa när han spelade AIK. Så ringde sin pappa och sa att jag får för lite istid. Och svarade hans pappa, är du bäst i laget? Nej. Ja, men blir det så kommer du få istid. Mm. Sant. Sant. Så det hänger upp med idag. Man kommer fram om man... Så är det. Men när man tittar utifrån, så kan man summera din tid i Hammarby som jättelyckat. Tacksam som Hammarbyare. För det var ju med titlar och det du skapade, det som vi kan se... effekter av idag. Ja. Strålande. Rundar av där. Ja. Tackar för att vi fick dissekera dig. Det var inte här i ditt liv, men det var lite sådär en check på din filosofi och vem du är, och att du i många stycken i våra ögon är en pionjär inom svensk fotboll. Och att det ska bli spännande att följa din fortsatta utveckling. Så att verkligen sätta avtryck. Tack för att vi kom. Det var ett bra avbrott att få komma tillbaka till Stockholm en säng. Ja, bra. Vi bryter där. Tack så mycket. Tack.